Men är du på rätt preview nu? Du har ställt in det nu så det är huvudevenemanget nu eller? Det här är huvudevenemanget, ja. Mm. Live. Okej, varför är det bara okej? Nedströms grej. Det här borde ta. Grejen att det borde ju gå igång här. Mm. Kolla. Hallå? Hallå? Bra ljud. Mm. Där liksom. Mm. Så bara, du kanske ska sitta i mitten till början med. Ja. Faktiskt. Jag tänker också det. Hej, Bisse. Kom. Jag ska dra ut mig själv från wifi. Det här är utomordnat lite proffsigt det här. Så vi sitter och pratar med en katt. Mm. Ja, om det är någon med oss så har vi katter med. Ja, precis. Vi är 6 stycken. Mm. Totalt. Och pinnar med våra telefoner. Ja, vi kör förkör lite här nu så inte någonting går åt skogen. Ja, vi har inte kört igång riktigt än. Så att, tror inte att det... Vi har det enligt YouTube-appen till. Ja, jag fick också igång det här. Här. Okay. Livestreaming. Jag spelar igen. Vi spelar PT. Än, riktigt. Yeah. Trivial Pursuit! Stavs inte så alls förresten. Nej, nu gör jag inte det. T. Pursuit Trivial. Den franska versionen. Pursuit Trivial. Pursuit Trivial. Mm. Vi kommer att tolka det här på danska. Mm. Och... Vad heter det? Vad heter det? Vad heter Trivial Pursuit på danska? Idiot. Kan det inte heta? Nej! Käka planksteg nu så de är... Med. Hur är folk som rör sig till dig att de käkar planksteg? Vi kan inte köra, vi kommer ju köra igång när folk har käkat för liten planksteg. Käkar man planksteg? Jag vet inte. Vad är det? Är det han är 14 år. Har han gjort dem själv? Vet jag inte. För i så fall är det ganska ordentligt tycker jag. Mm. Prova att prata i lagom nära micken lite. Lagom nära... Är inte det här lagom där? Ja, okej. Okay. Ja, men då gör vi väl det. Medan vi sitter här så dumma ut så håller alltså Fredrik på. Ni är där borta. Så håller Fredrik på att testa ljudet för att se om det låter bra eller jättedåligt. Det är inte mikrofon, nej. Sjukt medveten om detta. Var det ett sånt här... Var det ett, ja, det var det här. Tror du inte det är mikrofon? Ja, men typ så här. Ja, men, ja precis. Nej, varför pratar ni den då? Ja, jag tror kanske. Men jag är så gammal så man har kollat på det här. Vad heter det? Knässet? Vad heter det? Hasse? Ja, det är bra. Ja, precis. Ja. Så kan vi ju... Typ sådär. Nu säger Fredrik till oss att vi ska hålla käft. Vad hände? Jag vet inte, vi skulle vara tysta. Nej då, det är bra. Vi gick in i något konstigt mode där vi bara pratade om att knässet, sa du. Ja, knässet. Det ekar ju en del, men jag tror folk kan dela med det. Men det kanske är för att jag bor i en bunker nu för att jag är lite rädd för zombieapokalypsen. Mm. Ja, okej. Okay. Ja. Men det är bra. Åh, nej, alltså... Hjärtat typ börjar rusa så fort jag ser den här jävla skärmen. Men det är jävligt fin. Vad har den med spelet att göra? Men det är en skog. Ja. En stig. Ja. Nu är det grått. Ja, det är spelet som är så. Mm. Jag vet. Just det, är jättelång laddning. Ser det en stund så? Nu. Ja, ställ den. Det finns ju kylen också. Så vi... Jag tar med kylen. Nej, men vi har... Nej, jag vet inte. Varför har vi sådana här... Nej, ställ den här, det blir bra. Säkert. Vi är live nu. Vi är live, men, ja, vi är live, men inte live än. Vi är semi-live. Vad klockan var? Det är 53, 7 minuter kvar tills vi... Ska dö? Mest du. Mest jag. Och alla andra. Mm. Okay. Du ska ju också spela Johan. Nej, det var... Nej. Andrea skulle spela, jag skulle vara med. Jag tror... Om Adde, du sitter i soffan i början så att de hör dig. Ska jag sitta i soffan i början? I början. Men alltså, tror inte jag hörs? Jo, annars. Men nja, det ekar en del. Så om du börjar med att sitta i soffan och sen så välkommen hoppar jag in när vi har kört igång så hoppar jag in där och hoppar vi ett steg helt enkelt. Ja, så att det...
Nu ser det ut liksom så där. Men den som spelar bara börjar sitta längst ut i soffan för att få liksom rakt framifrån. Men är paddan någorlunda laddad? Paddan är laddad. Lalalala. I kanske. Vad händer med min röst? 32%. Det var inte jättemycket. Grymt. Nej, men den är helt värdelös. Det är ju sån här iPad 3. Så att den var grym då. Den är rätt bra. Man kan spela Altos Adventure på det redan som man behöver. Är det generation 3? Ja. Jag har, alltså paddan. Mm. Ja, jag har samma. Den är tung. Ja. Den är rätt gammal, va? Eller längre. Jag tror det också. 3-4 år eller något. Säkert. Ja. Men den gör sin grej. Jag kan kolla Plex. Ja. Ja, så här ser det ut. Ja. Ser du vackert, va? Mm. Ja. Ja. Bra. För då, du får presentera och sådär. Sen får du hoppa åt sidan och så hoppar vi in ett steg. Du vred på fåtöljen, va? Så det måste inte vara dödspöket som var här. Nej, men det är man bara så jag inte råkar... Ja, den sitter inte fast vid katten. Den har väl ner den några gånger. Oj då. Men om vi har... Tydligen så hörs det bra i fåtöljen ändå, fast jag ska samtidigt byta scen när vi kör igång. Så. Tydligen, har vi folk i chatten? Ja, jag har del i chatten. Ganska många. Oj. Ska jag flytta tillbaka till folk? Nej, folk i chatten redan. Det är och har ni frågor så ställ den helst inte dem. Vi kommer vara så dåligt över det här ändå. Så ställ inte min gamla fråga så jag måste svara på personligen. Så att nej, prata nej, hela, nej, nej. Hela. Ja, för det är det vi behöver hjälpa alltså, när vi spelade det här förra gången, när du och jag och Fredrik spelade det förra gången, när vi kom ut därifrån så sa Fredrik att jag hade igång i princip varenda försvarsmekanism som fanns i den här kroppen. Vilket är sant, för jag pratade om precis allt som hade med inte spelet att göra. Det här bordet till exempel, det är faktiskt ett arvegods. Här kan man ha vin och sånt, men det är... Nu ska man ha någon från antikrundan som kommer in här. Ja, här kan man lyfta. Det är ju faktiskt ingen vin, utan det är handkontroller, fjärrkontroller, headset och julmust från förra året. Vad är djupa grejen? Det här är ju själva behållaren då. Ni kanske inte ser här nu. Men det här är alltså... Vad är en trumma? Kort fråga, vad händer om vi drar in... Har du några mer ljus och så släcker vi ännu mer? Kan vi göra det? Ja, alltså jag är ju singelkille på ja. Så jag vet inte om jag har så mycket ljus. Jag har en jordglob liksom. Ja. Det är inte så mycket ljus. Men ska vi ha som förut? Nej, för det är ingen bra. Det är fult. Det ser jättesunkigt ut. Men vi testade väl aldrig med skinket på? Över lampan? Testa då. Det också. Jag kan sitta med skynket på mig liksom. Alltså det är, man har redan paxat det skynket och har det på sig. Så att det jag ska ju inte spela heller. I will third that. Alltså, det är inte säkert för du får nog steppa. Åh herre, nu har vi alltså katt här. Världskrig med kattjävlarna här. Vi kan även, om nu släcker jag här. Ja, gör det här kommer bli jättehemskt. Oj, nej det går inte. Ingen kommer se någonting. Så det är svart. Ja men det är jättebra, då säger ingen kan se vad skråta. Nej, det är bra. Fast om vi tänder de ljusen kan... Nej, igen, ska vi ha tända mysljus? Vi tänder my... Vad säger ni? Ska vi göra det? Mysljus. Nej. Det var den lampan. Vi kör så här. Det får vara så här. Helt enkelt. Så. Mm. Tycker jag. Nu får vi sluta. Men ska vi tända mysljus? Vem har en tändare? Vi ska köra så. Ja, eller kanske inte i den här väskan. Vad säger folk i chatten? Okay. Jag har en de pratar om vänstra jackficka annars. Katten heter Glenn Danzig och Morrissey, vilket är väldigt roligt. För att det är sant. Vänstra jackfickan. Typ jackan som hänger längst ut tror jag. Varför hämtar jag den inte själv? Var är katten? Kan vi inte få med katten en bild? Det är nu man ska säga klippa in så här bilder på katterna. Ja, men vi tänkte om vi får med dem, för det blir dessutom mysigt för mig, för det är väldigt tryggt. Kom då! Ja! Ja! Alldeles för glad. Nej, jag förstår det. Jag går och hämtar den här tändaren. Jag tror att den är den där. Jag tror att den är den där. Oj, oj, oj. En katt med. Vi auktionerar även ut katten via Tradera sen, Fredrik, eller? Ja, det gör vi. Det gör vi inte. Till förmån för mitt välbefinnande. Ditt. Ska vi testa? Vill du bli av med katten? Nej. Ja, nu vill du kanske det. Förlåt.
På tal om, ah, jag bränner mig själv med en tändare. Alltså så här mycket underhållning har man sällan fått på en minut. Det är, vi kör... En minut kvar. Så en minut kvar. Kan du tänd ljus? Kan vi ta det lite lugnt? Ja. Johan, Martin och Lander. Oj, kan vi stänga av ljudet på iPad och sånt? För nu... nu mässar jag. Det sista jag mässar här nu. Innan. Av med ljud. Yes, nej, och det är av. Ja. Hallå, så. Sätt dig ner. Vi kör, ja, snart, nu. Alldeles strax. Åh, oh, panik. Så? Nej, ingen panik. Jag blir lite lugn. Jag får du dragit till en annan sladdar överallt? Jag vet inte. Jag satt, jag sätter på den också. Okej, ja, då så. Då ska vi ta bort det här. Och ja, är vi live? 8 och vi är. Nu är vi live. Yes. Hej. Hej, hej. Ska Fredrik komma i bild också? Nej. Nej. Jag vill inte vara med. Hej och välkomna till Spelhjälpens PT-stream. Den 10 oktober så äger ju Spelhjälpen rum. 125 000, lite mer än 125 000. 126 eller något sådär. 125 365 tror jag. Exakt. Va? Det var våran förtjänst. Hur gick det ihop? Va? Ja, det vet jag inte, men det var väl allas förtjänst. Det var egentligen hjältarna som donerade deras tjänst. Du donerade inte ens. Jo, 300. Mer, mycket mer. Ja. Lite då och då. Okej, okay, bra. Det är allas förtjänst. Det är alla inne. Men klockan 9 på morgonen. Mm-hmm. Den 11 blir det ju då egentligen. Ja. Ja. Då spelade ni PT. Tyvärr. Det var Andreas, det var Johan, det var Fredrik, Adrian var med också. Mm. Och då blev det ju helt enkelt ett löfte. Ja. För att ni samlade in så pass mycket pengar att de var tvungna att spela PT igen. Det är det vi ska göra nu. Och jag är nog ganska ärlig om jag säger att ingen ser fram emot detta. Mm. Men vi ska göra det bästa av det. Men det är ju ett ganska komplicerat spel. Pussel som egentligen inte går att räkna ut vad man ska göra för att lösa dem. Så vi behöver hjälp av tittarna. Så skriv i chatten vad det är vi ska göra, för annars kommer vi kunna sitta här hela natten. Så vårt vilket mål är att klara det i alla fall. Jag kan säga det är Andreas och Johan som ska spela och vi andra ska agera moraliskt stöd och chattmoderatorer. Ja, alltså, ja, och genom Fredrik så kommer även ni tittare få agera moraliskt stöd. Ja. Genom att chatta med Fredrik och så fanns det att skrika ut saker till oss. Och peppa så mycket som det bara går. Det ja. Och har ni ångestdämpande så kan vi mötas på Kvilletorget. Mm. Jag går, du kan fortsätta spela. Jag hittar ju bäst så kanske... Jag hittar här också faktiskt. Tror det eller ej. Mm. Så jag går. Kan jag göra det nu? Skit och inte sånt. Jag vill bara komma härifrån så fort som det går. Ja, ska vi börja spela det här jävla spelet eller ska vi bara köra without further ado liksom? Är du redo? Jag är inte redo. Det är en sak som jag är säker. Jag fokuserar på att äta godis och bra. Du kommer sitta så här som du sitter med meditera. Då är frågan, kommer vi hur ska vi göra med hörlurar och sådär, Fredrik? För nu kommer Fredrik in här. Jag är teknikansvarig i någon form, så att jag fixar det när det behövs. För vi har fått höra att man måste ha mikrofon i spelet. Och det har ju inte PS4 inbyggt, så att vi har en liten specialare. Vad gör du, Johan? Jag kollar om folk skriver. Får inte jag göra det, eller hur? Fredriks jobb här nu. Men... du ska bara sitta. Hade du någon kudde som vi kan ha i knät? Are you sure the only you is you? Nej. Ska vi... Vi kommer nog få behöva höja ljudet eller sänka ljudet. Ja, och det får vi gärna också ta emot tips mot. För vi har inte kunnat testa det här helt hundra fullt ut. Vi borde sänka lite på något sätt alltså. Ja, det, alltså vi har kommit ju... Om jag riktar handen mot väggen. Ja, ja gör det. Vi testar detta. Vi ska se. Jag har ju ett rena hjärtklapp. Ja, jag vad säger folk i chatten, Fredrik? Kan vi prata om något annat än spelet? Har vi, alltså det här är nästan en helt seriös fråga. Jag vet inte om det kommer behövas. Har vi en spyhink? Det kommer inte behövas. Hur ser du? Jag mår lite illa. Ja, jag mår också lite illa faktiskt. Är det okej ut? Ser det okej ut? Kan man se mina tårar? Ja, det kan man. Bara då går vi in här.
Andreas, vad är din relation till Peter? Jag hade ingen. Jag är den enda i det här rummet som inte har spelat innan vi spelade i Spelhjälpen. Mm. Jag vågade inte ladda ner det faktiskt. Jag var rädd att min PS4 skulle bli hemsökt. nästan. Så därför så laddade jag faktiskt inte ner det. Och det var väl kanske lite osmart, för nu går det inte att få tag på. Nej, det går inte att få tag på. Det var inte rätt att veta. Och på något sätt så känns det som att jag visste ju att det skulle tas bort, ändå laddade jag inte ner det. För att jag var för rädd. Egentligen. För de som inte kollade på Spelhjälpen när ni spelade, alltså hur långt kom ni i spelet då? Nej. Vi kom en kvart innan. Alltså, jag vet inte om någon ledigt kan se Johan här nu eller höra hans heavy breathing, men det är jag mår så dåligt. Får jag springa och hämta kudde till oss, eller? Ja, men jag har ju bett om det för länge sedan. Ja, men gör det. Jag vill jättegärna ha det. Nu får jag ta Johan ut genom ytterdörren här. Jag väntar lite tills han är tillbaka så att han inte missar allt det gött. Till dig! Va? Du spelar ju då inte till kudden. Men jag vill... Nej, okej. Alltså den här korridoren. Och vi är då i 30-årsåldern. Ja, alltså... Nej. Nej, okej. Hängaren är inte okej. Jag har en liten fråga. Kommer man få se någonting annat? Nej. Man kommer få se någonting annat? Ja, än den här korridoren. Alltså, va? Du vet så pass lite. Jag vet så pass lite. Jag har ju faktiskt klarat det här innan, men jag minns väldigt lite av pusslerna. Jag vill liksom inte kommentera riktigt. Men vi står där. Det är väldigt lätt att ta till de här ilskna känslorna när det är... Alltså jag kommer inte härifrån utan en blåsida. Det var ju min morsa igen författat. Ja, vi pratade om det sist. Ja. Nu är min mamma zoomar också, bananmorsan här. Det ser exakt ut som min morsa, fast min mamma ser lite gladare ut. Hon är väldigt mycket snällare. Lite gladare? Hon ser jätteglad. Två saker från chatten. Först säger Emily Isaksson: tips till Andreas att vända sig om i onödan kan få jobbiga konsekvenser. Smiley. Okej. Stå still. Ska jag backa hela spelet igenom så här? Ja. Sen säger några andra här att vi ska nog höja gammal lite, för det är väldigt mörkt i spelet. Så jag höjer väldigt gärna gammal. Gör det. Oj, vad gammigt. Gammigt det blev. Hoppa! Kan vi kanske fokusera på fotografierna här bakom dig? Gör det. Så. Men inte dem. De där. Ja. Ska vi analysera hans liv? Det är ju någon som bevisligen... Gillar M&M's. Och vad uppväxt. Jag vet inte, Johan, jag tänker vända mig om. Nej, men gör inte. Är du dum eller? Men det har inte hänt någonting i blåser. Nej. Gött. Jag vill inte vända mig om. Du har kudden, ja. Ja, du har alla på här. Nej, men jag Okej, jag får vända mig om igen. Nej, men det är bara ganska upp sig. Jag var ju lite orolig att jag inte skulle vara rädd inför det här. Ja, det behöver du inte oroa dig för nu. Nej. Jag hade ju väldigt gärna velat ha en springknapp. Alltså, var ska du, Johan, hela tiden? Ja, bort ifrån det här. Alltså, jag förstår inte varför jag gick med på det här. Nej, inte heller. Alltså, jag tyckte ju faktiskt att det skulle vara en kul grej att faktiskt sätta fram det här lite. Men jag är ju också, kanske har ett genuint dåligt sinne för vad som är bra för mig själv. Alltså, man tar ju ganska dumma beslut när man har varit vaken i nästan 24 timmar. På mig med om man aldrig gör det igen. Ja. Nu är den öppen, den här lilla dörren. Ska vi höja lite kanske? Ska vi höja? Jag tycker det är lite lågt. Det är lite lågt, men det kommer inte runda sen då när vi låts. Ja, men det runda är ju bara för dem som är i chatten. Så chatten är ju väldigt får ju säga duktig på att ge oss feedback på ljud och ljus och allt sånt där. Åh, gud. Alltså, är det bra febril aktivitet? Ja då. Mm. Jag känner att jag snurrar åt vänster. Men... Det finns, om det nu är febril aktivitet i den här chatten, det är det ultimata beviset på att det finns för många sadister i världen som njuter av det här. Jag är själv en av dem, men alltså jag... Wow. Kan du kolla om Dylan har checkat färdigt sin plankstek? Ah, fy fan. Tur att jag får se på det. Jag tänker bara gå ner här. Här känner jag mig ganska trygg. Mm. Kan vi stå här?
Bara. Ja, kolla här. Du har några äckliga handavtryck på väggen där. Nej. Fan Fredrik, nu förstörde du det rummet också. Vad, när ni spelade under spelklippen, alltså hände det någonting? Han det hända någonting? Nej. Ja, vi gjorde det. Johan skrek två gånger då. Johan skrek själv en gång och vi skrek allihop en gång. Det var en kvart, tror jag, på sin höjd. Mm. Och alltså det där hörnet är det värsta. Alltså jag försöker... Varför har man gjort det här hörnet? Jag försöker ju tänka på annat. Ja. Nej, för helvete. Men jag vänder mig om. Jag har faktiskt fått en sms. Att jag ska sluta på sån... ursäkta språket. Mes, ta bort kudden. Mes. Jävla mes. Aha. Andreas, nu när du står där, kan ju bara tilläggas att det finns ju en övervåning. Det finns en övervåning? Du kan inte gå dit, men du kan titta upp på den. Nej. Varför skulle man vilja göra det? Nej, varför skulle jag vilja göra det? Okej då. Okej. Ja, just det. Det är bara för att ge dig en extra dimension. Så vi vet att den finns där. Varför vill du göra det? Nej, hur? Höja upp. Gör inte det. Alltså det här hörnet, alltså är ju inte min... Jag är inte så förtjust i det. Alltså gå runt de här... Det var lite ont i bröstet alltså. Lite ont? Alltså det här, jag vet inte. Det här är ju som att ha... Men vad står det på väggen? Står det någonting på väggen här? Ja, Johan, det stod jättemycket saker på väggen. Kan vi inte kolla vad det står? Det står någon rolig skämt. Alltså, det här är inget sådant norsk-tysk Bellman. Oj, jävlar, vad hände där? Katten är också jätterädd. Lite dansig som håller på att skita på sig här. Finns det kattblöjor som du kan sätta på dem så att de slutar bli så? Nej, det gör inte. Okej, jag går och tar något här nu. Okay. Johan, tittar du eller? Nej, nej. Händer ingenting. Om streamen dör nu så är det för att katten har stängt av datorn. Mm. Och då är vi tillbaka imorgon. Något annat år. Nej, det klarar sig bra med katten. Men Johan, hur mycket har du spelat på? Okej, nu har jag någonting. Lagom mycket. Alltså, jag spelade in det med telefon. Mina reaktioner. Jag körde ju fast. Och så. Äckliga barn! Jag vet, men... Fan. Du vet att man kan zooma, va? Jag vet att man kan zooma. Göra det. Jag vet vad som händer här också. Tror det. Det var ju ungefär så här långt var vi ju i... Nej, vi kom längre än så. Kom lite närmare. Kom ner mot handtaget då. Nej, vänta. Vi kanske måste trigga igång det på något sätt. Jag vet inte. Det är ju lite lurigt det här spelet. Du svänger så mycket med blicken. Ja, blir du åksjuk? Nej. Det är bara läskigt. jag känner att det är så jäkla random det här spelet. Man kan till och titta på samma sak 10 gånger om. Men det är den fjärde eller femte gången som räknas. Men det är det som är så läskigt. Nu kommer det... Du vet vad du har. Gå lite närmare då. Ja! Det var inte så farligt. Den här gången var vi förberedda på det. Men det var inte det han stängde dörren så snabbt? Nej. Det var det förra gången. Det var förra gången var det ett ansikte som stängde. Var det det? Ja, det var ett ansikte som tittade ut som stängde. Den här gången la Johan bara en liten sån här typ ångestprutt. Mm. Jag och Fredrik har ju faktiskt klarat spelet. Men det var ju med hjälp av en walkthrough. Mm. Och en annan person. Och en annan person som faktiskt spelade. Vi har varit i samma rum. Vi var i samma rum när spelet klarades. Ja. Alltså... Är det en blottare i... Alltså det... Nej, fy fan. Nej, fy fan. Vad händer om jag går dit? Jag vet inte. Oh, vad hände? Nej, vad hände? Jag försvann. Är det mörkt? Yes. Ja. Mm. Nej, men vad håller du på med? Nej. Ja. Kan jag gå ut här? Jag går ut här. Vad gör det? Innan det här rummet snart kommer det lukta exkrement. Kan vi byta syssla, Fredrik? Nej, nej. Men när vi spelade så var det ju... De sakerna man måste göra, det är ju... Nej! Mm.
pass random att man inte kommer ihåg efterhand vad det var. Mm. Än så länge, så, nu har vi inte kommit särskilt långt, men än så länge så sker sig det här, eller ter sig det här spelet likadant som när jag spelade sist. Jo, men början är väl ingen svår, det är väl inte så svårt att komma hit? Ursäkta, tack. Varsågod. Det är väl snarare hur man kommer vidare sen. Alltså, det här är ju, vad är det här? En kyckling med två hjärtan som... Det är två hjärtan, eller? Eller bröstmuskler, han flexar bröstmuskler. Men det är väl, är det inte ett vanligt foster? Ett vanligt foster är det inte, men det är ju... Nej, jag tycker, vet inte om du vet hur ett foster ser ut. Nej, men alltså ser ut något konstigt aborterat. Alltså, valfoster. Aborterat valfoster. Jag menar att det är en människa, bara att den är något fel på den. Ja, det kan ju, det är visst inte något som inte stämmer. Har det blivit mer kackelackor? Det ser ut som det. Wow, vänta, var det något som rörde sig eller var det bara jag? Nej, det är ett öga där ute, ser ut som, va? Nej, men det... Det är väl sånt... Lårig. Jag får säga att om det är nu ett lårig, hon måste vara en väldigt lång människa. Antingen är det väldigt lång eller så måste ta på kanten. Du måste kolla rakt in, tror jag. Det kan vara från andra hållet, vet du. Att man har en pall och så. Det är sant. Varför kommer kackelackan in? Men vi kan inte kolla ner i badkaret eller så. Det är, lite, det är ju alltså, man kan ju använda Mr. Muscle och typ, man låter gro lite liksom. Man filmar. Ska tillägga att det finns många andra grejer som man också kan använda, ja, inte bara. Vi är inte SVT. Nej, okej. Men man får ju bara se till att man har öppet fönster. Okej, men jag ser att det är ett öga, någonting äckligt där ute. Kan... Nej, fan. Men kolla i toaletten. Ja, det var det behövs också, någon rengöring. Ah! Nej. Så det är ju ett vanligt barn. Nej, men det är ju en kycklingben. Kan vi bedöma kön på? Ah! Vadå, den här har inte hänt innan. Hur mår vi? Nej, det är bra faktiskt. Än så länge också. Ja. Kommer jag ut. Vem, alltså den här människan som har styr den här spelet, vem går frivilligt in här? Men du vaknar ju upp på golvet. Du vet kanske inte hur du har hamnat där. Alltså eftersom att du reser ut. Ja, jag har redan glömt bort det. Men alltså när du gjorde reklam, när du gjorde någon sån trailer för spelet, så var det någon påse som pratade. Det var rätt roligt. Det var ju någon påse med någon bord som pratade. Kommer ni inte ihåg när trailern typ? Om det kanske var för det här spelet heller. Nej, det kanske var för något helt annat. Kanske var det där. Jag tror det var en påse typ. Som sa det här liksom, do you know you are you are you? Va? Det är nog mycket möjligt. Det är ju Hideo Kojima som har gjort det. Bara kan du fråga om de kommer ihåg påsen då? Eller de kan skriva är det någon påsen? Som kommer ihåg påsvideon om den finns? Vänta, nu då. Ja, det är en radisk pot eller någonting. Lyssna på den. Är det den här? Nej. Den här. Nej, fy fan. Nej, jag nu går härifrån. Ja, lämna det här huset nu. Gör det. Gå härifrån. Kan man bara... Ah, sorry. Var det inte roligt om Samsung kommer att spela fest istället? Ja. Alltså jag var ju nog såhär, det här är väl antagligen det mest välgjorda demo som har gjorts, som aldrig blev någonting med. Ja. Jag kan inte andra sidan komma på något annat demo som inte blev någonting av. Sådär plockar. Okej, okay, here goes. Nu igen. Det börjar bli sämre väder liksom. Ja, John Pullman hade hatat det här spelet. Nu har vi fått två John Pullman av 5 miljoner.
det som gör det här spelet? Från vad? Från var? Vad händer nu? Allt bara blir svart. Ja, det var lika bra att det blev det här också. Frågan jag tänkte ställa var varför är det här spelet så himla märkvärdigt? Ni är så jävla rädda. Okej, ja. Alltså, man vet att det är läskigt, men man bara, ja, okej. Det är liksom det där. Jo, men så det har ju gjort... Det har gjorts otaliga skräckspel innan, men vad är det som Peter lyckas med? Men det är ju påsen! Det är påsen, jag tänkte inte säga det! Jag pratar! Ja? Okej, nu gör vi så här. För vi hör ingenting. Vi kör en grej. Nej, hör jag men inte så mycket. Nej. Det är dagar, eller? Ja, är det dagar när den är fast i huset liksom? Fast i den här verkligheten som inte är en verklighet. David Olandersson säger, ni skrämmer ihjäl mig. David Olandersson. Är vi släkt eller? Det låter det lite så att han har lagt i ett sång på slutet. Men alltså det här, nu måste ju vi ändå börja mitt i spelet eller? För att det var nu är det ju släkt igen. Eller alltså, det, från början är det inte, vi har ju ändå inte börjat om från början. Nej det har vi inte, för vi har ju ficklampan. Så vi, jag försökte titta på bordet från början. Men nu har vi ficklampan så vi kunde se den där jävla påsen. Ja just det. Påsen som förut var en karaktär i trasdockorna. Kan vi idag diskutera trasdockorna kanske? Påse är också någonting man kan ha på huvudet. Och det var om säger, jag vill ha en talande lunchpåse som husdjur. Jag vill nog inte. Det vill vi nog inte. Den är full av någonting. Vad tror ni är i påsen? Skit! Munkar. Gamla jäkla munkar. Vem alltså inte sådana här mänskliga munkar utan mer. Chokladmunkar. Ja. Från det där stället i Brunnsparken. Nej! Okej, jag gör det. Nej, jag gör det! Är det någonting där? Men det var väl inte det förra gången heller, så den kom bara upp eller? Ja. Med den jävla klähängen. Johan tittar inte på spelet längre. Johan har gett upp. Ja, men vad fan är det? Sluta läsa. Johan. Du måste vara med. Jag tror han gråter. Jag gråter inte alls. Jo, det tror jag. Jag försöker bara samla, försöker med så här mindfulness. Okej, okay. Ja det är bra. Okej, men ifall vi ska bli... Wow, man ser någonting. Kolla. Bakom. Va? Men det är du. Nej, den rycker sådär. Det är väl min skugga? Nej, det är säkert hon. Nej, det är flimrande ljus. Men stå still då. Men stå still. Är du dum eller? Stå still. Den rör ju sig inte, den står ju still, det är ju flimrande ljus. Det är jag. Ja. Är du säker? Jag vänder mig som att kolla. Nej, men vad håller du på med? Så är den borta. Wow, nej okej då. Ja, men det måste vara. Det, men okay. Hur kan det vara han ifall han tar lampan framåt? Men det har väl en annan lampa bakom. Det är ett spel med något som har blivit fel med ljus. Ja. Nej, men gör det inte! Det kan jag ju inte, jag har ju saker i ryggen här. Vi har säkert godis, det är gott. Ja. Det är bra Johan, det är bra. Kan det hända någonting här inne? Eller är det bara liksom... Men låt oss inte ta reda på det. Jag undrar ifall man kan se henne i fönstren. Vad betyder 204663 eller 863? Vad står det? Det är väl där på. Det är det kanske. Ja, nu kommer jag bara vända med dem här ju. Ska jag bara backa? Det är lite för tyst för att det ska vara okej att vända sig. Fast... Ja, nej. Ja, det är... Det är...
Är det någon i chatten som vet ifall hon någonsin syns i fönstren, alltså utanför? Jag bryr mig inte faktiskt. Ja, men varför, varför gör du såna här grejer liksom? Säg till vad du ska göra istället. Jag tänker vända mig om, för det är någon som andas mig i nacken. Brutal Lil Fjomp säger, det är Kojimas födelsedag. Jaha, okej. 2030, någonting, 64. Ja. Jag vill inte riktigt bara sätta vägen, men jag vill sparka på något. Nick Björkman, vår kollega från Spelhjälpen, säger jag blir alldeles svettig. Alltså, jag förstår Nick. Jag har väldigt mycket handsvett. På Halloween så tittade vi på skräckfilm tillsammans med Nick. Men det var ju något. Nej, nu tar vi och lugnar ner oss. Nej, vi tittade på skräckfilm tillsammans med Mick och Jonna från Spelhjälpen, och Nick då, när det var läskigt, sa det att nej, men nu blir jag svettig. Så det är liksom hans reaktion, kroppsliga reaktion, när han blir rädd. Har du några mer roliga sidor än Mick? Kan vi prata om någon annan? Jag vet faktiskt inte. Jag vet faktiskt inte vad jag ska göra just nu, för att nu händer ingenting. Ska vi fråga chatten? Jag tycker att jag står och stänger. Men jag tror att vänd dig om. Åt höger. Nej, bakåt, alltså 800 grader. Ja, 800 grader. Du kan lita på mig. Vi kan faktiskt kolla på saker. Är det, kolla här. En telefon? Ja. Sådana har man inte sett. Bra, Johan. Nej. Alltså, den är helt appfri. Men! Men gud, vad håller på? Det fanns ju ett hål i väggen här innan. Som... Ja, just det. Vad är det någonstans? Men det måste vara där. Det kanske är på andra sidan. Kanske är här. Vänta, vad är det för ljud nu? Det är nog jag tror det är för en gång. Eventuellt. Men vem är det som stönar? Men det är ju hon såklart. Vem är hon? Är det hon som är spöket? Jävla äckelspöket, typ, tänker jag. Ja, chatten får jättegärna hjälpa till. För jag är lite stack här alltså. Men stå lite längre och titta. Titta lite längre liksom. Du kan kolla för kort tid. Men nej. Vad har vi inte tittat på? Har vi tittat på? När vi spelade på Spelhjälpen, då smällde hon igen dörren. Det var bara en gång, det har hänt. Ja, hon har stängt den försiktigt. Okay. Här är det ju kattlackor nu, var är det förut? Nej. Oj, nu har det hänt något. Goat. Gouge it out. Alltså, fy fan, vad äckligt det här är. Vem har ätit banan? Det är en annan människa också, är det inte det? Nej. Men det där är det nytt, va? Att stå. Det är definitivt nytt. Alltså jag har faktiskt lite chills. Emily Isaksson säger, jag har ett vagt minne av att man ska pilla med gammainställningarna och kunna se en kod på väggen nära telefonen. Nu har vi max gammal hos oss. Ja, det har vi. Ja, det har jag också, typ att man ska, eller med text. Det går typ SOS sen sådär. Okej. Man ser lite så här mer. Om jag vrider ner gammal. Han har bytt ansiktsuttryck, det där kortet. Om jag vrider ner gammal. Då kommer inte någon i chatten se. Nej, vi vrider ner gammal lite grann först. Och så vrider vi upp den igen. Ja, nu, men. Nej, gud, dröm. Så. Samson säger, ett stort blått kryss, undrar vilken knapp du ska trycka på. Va? Ah. Jaha. Det är alltså Samson Wiklund, vår spelledarkollega också. Exakt. Bäste Samson Wiklund. Ja. Ja. Ah! Ja, jag tog ut ögat. Gouge it out, okay. Ja. Det är väldigt självklart. Vänta, det står någonting där. Du måste kolla vad det står där. Vad ska du ha varit? Ovanför dörren. Du behöver inte fokusera på det istället. En sak att ta. Forgive me, Lisa. There's a monster inside. Nej, men det. Det antar att det är mamman då. Som är Lisa. Vad är storyn här då? Är det mamman som har haft ihjäl sitt barn? Tänker jag. Säkert. Vi har ju sett en man och en kvinna. Och vi har sett ett barn. Och vi har sett ett spöke. Mm.
tänker att det är så. Om kvinnan på fotot är spöket och barnet är hennes barn, så är det ju någon slags familjetragedi liksom. Mm. Så egentligen så är det synd om dem och vi borde egentligen... Mm. Alltså man är väl typ i serien. Alltså, ja. Alltså, allt och nu låter det här barnet till det här jävla huset. Polygonprat och säger man ska titta på bokstäverna tills de försvinner. Vilka bokstäver? Ja. Jaha, de som vi var vid. De som vi var vid alldeles nyss. Mm. Jaha. Okej, okay, ja, det är ju kört nu då. Ja, det är det ju. Det är det där, vända. Det är precis samma sak som en skräckfilm. När folk filmar... Det är fan footage-filmer. Aj. Att folk filmar där de tittar. Det är ju samma sak med det här jävla spelet. Mm. Okej, okay, Brace, Johan, titta på skärmen. Ja, men jag... Ser det okej ut? Men dörren är stängd. Nej, dörren är öppen här borta. Ja, men den. Ah! Helvete! Där står någonting på väggen. Va? Där. Hear them calling to me from? Nej. För helvete. Ah, något som händer! Vänta. Var. Men gå inte tillbaka. Men alltså seriöst, du är ett spökhus och du går tillbaka till ljuden när du... Jag blir lite nyfiken alltså. Ändå. Okej, jag går ner här. Vi kan väl kolla lite. Oh, kolla. Zooma in på det där på något sätt. X. Okej. Frimley said there's a monster inside me. Okej. Det här skulle alltså då försvinna. Man står av lite tag då. Det här är bra tv. Nej, chatten meddelar att inte frasen ovanför dörren alltså. Ni ska gå till telefonen och titta på bokstäverna. Mm. Mm-hmm. Det kommer så många vidriga ljud hela tiden. Men okej, telefonen, bokstäverna. Telefonen. Det tänker vi på nu. Vilka bokstäver vi? Jag fattar inte. Ja, men upp och kolla. Vadå? Nej, vad händer nu? Ja, men... Oh. What the? Jätte red room. Är det någonting som rör sig där uppe? Mm. Det är ingen fara. Nej, det är bra, Johan. Jag har en aning om vad som händer. Du måste... Det är säkert inget läskigt. Jag måste ju gå förbi där för att komma in i nästa rum. Det finns inga bokstäver i telefonen. Nej, det gör inte det. Gå bara förbi. Spring snabbt. Fokusera bara. Jag kan inte springa snabbare än så här. Vill vi inte kolla upp då lite och se vad det är? Varför skulle vi göra det? Jo, men för att... Det är ju bara lite jäkla kylskåp med blod i liksom. Nej, fan. Varför är det dubbel? Varför hänger det liksom kylskåp? Kolla bak. Men det... Kolla ut. Alla håller på. Nej, nu går jag vidare härifrån. Nu är jag väldigt svettig också. Alltså det här är, ja, det här är fan ett träningspass mer eller mindre. Ja. Fruktansvärt. Nu är det rätt överallt, vad fy fan. Vi kommer ju vidare i alla fall, tror jag. Alltså, ja, saker. Det känns så. Det händer någonting hela tiden. Jag vet, det... Ah, äckliga unga. Nu är frun urkul. Det här skriket blir mycket mer och mer upprört hela tiden. Ju längre ner i huset det kommer. Titta, håll koll på telefonen här nu då. Alla pratar. Ja, kolla. Hello. Is it me? Jag tänkte också det. I can see it in your face. Eyes. Yeah. Nej, jag vågar inte vända mig om det faktiskt. Nej, men titta mer på det. Titta ner på vad? Nej, men titta på texten. Zooma på texten. Så. Men är inte någonting om att du zoomar på den texten blir det? Okej, jag rör lite till. Vad står det där? Man ska ju flåsa i nacken liksom. Alltså det här är inte för... Det är antagligen p-piller så det har någonting... Hur länge börjar stå så här i frågan? Jag vet inte, det kanske inte så håller käften. Vad ger sig inte? Ja, rör mig vidare. Nej! Nu är dörren öppen igen här. Varför måste vi? Varför? Nej.
också där. Varför har man fotsteg själv för övrigt? Varför har man sina egna fotsteg? Jag vill inte göra det. Det är djupt jävla disturbing det här spelet. Vänta. Nu kollar du i... Hello? Okej. Men det stod ju här. Det stod hello, ja. Men om man kollar på texten där som är vid ytterdörren så kanske det har hänt saker där. Polygonet säger varje gång du tittar bort försvinner en bokstav. Och nu är det någonting där uppe, det hängde någonting där uppe, såg ni det? Det var inte kylskåpet. Det var inte kylskåpet. Det var någonting annat. Det är inte kylskåpet, eller? Eller var det? Oh. Low var det, eller oh var det någonting också. Det börjar att vi har lite hjälp här i alla fall. Ja. Gå bara. Jävlar. Men kör. Gå. Inte köra, det är kylskåpet. Kolla det på den texten där nu. Vilken text? Den. I can hear them calling to me from... Okej. Okay. Nej, gå bara from. Jag vet vad vi ska göra. Gå tillbaka dit nu. Nej. Hit. Nej, till texten. Till telefontexten. Varför? Because I can hear them calling from... Nej, nu är det borta. Jag tror vi får göra om. Gå bara runt. I can hear them calling from me from hell. Såklart. Ja! Men man suddar ju åt andra hållet. Oh, det är ju som är kvar sist. Okej, nytt varv. Det går ju inte att sudda tills det avstår hell, eller? Jo, tills året är kvar, då går man dit. Så står det hell. Ja. Mm. Chatten är väldigt duktig på att hjälpa oss, kan jag säga. Mm, men jag vill gärna hålla lite på vissa grejer, för chatten ger oss tips ganska snabbt. Nästan spoilers typ. Nästan spoilers, ja. Men ni kan ju i så fall ge hints. Som inte, om det går att ge hints som inte är liksom exakt, så kan vi försöka lista ut. Precis. Eller om Fredrik förklär dem lite som hints. Ja, men det kan jag göra faktiskt. Ja. Det kan jag göra. Det är ju trots allt mycket. Men jag stoppar in saker i munnen, kommer ju antagligen sätta dem i halten nu. Mm. Varför är det inga katter här inne? Ja, jag tror det. Lådade katter, på det är inga katter. Mm. Jag får inte där hänt. Fråga till chatten. Det är inte någon rundgång med ljudet eller någonting sånt där? Låter bra från spelet? Svara på det här i chatten. Kolla väggen igen. Mm. Anledningen till att jag står still är nu för att jag tuggar upp. Så. Det låter oerhört vara kvar, va? Ja, det låter oerhört vara kvar. Det är ingen som flåsar nu. Men det gick väl åt helvete i alla fall. Men ja, vi... Nej, men... Bara oerhört ska vara kvar. Ja, kolla på hårt. Kolla igen. Ja, och sen så en gång. Så blir det hell. Så, nu bara gå lugnt och stilla till... Till texten. Så fy fan. Nej, kolla, det är så hell. Fan, nu springer jag här. Ah! Men du har katterna var. Eller du kan man, ska jag gå och kolla till dem? Nej, du ska inte gå och kolla till dem. Kom vidare nu. Jag tror det. Det där var någonting som inte hade hänt förut. För det, nu har vi kört samma rum två gånger egentligen. Ja. Men det känns som att det hände någonting. För det var rött här hela tiden, hela vägen. Tyst. Det svenska, gå tillbaka. Nej, det är radion. Oj, den är 0-0. Det är precis, det har gått slagit över. Det var 23:59 förut. Oj. För det finns väl någon kille som heter Pelle eller någonting som jobbar med Kojima, gör det inte det? Ja, det är väl han som var han med... Ja, det finns, jag tror han heter Ludvig Forssell eller Forslund eller något sånt där, som gör musik med Jule. Mm. Pratar
helvetet, alltså, och det är fortfarande hell här. Annan cool grej med, som jag tycker åtminstone är cool, gällande svensk Hideo Kojima, att han är ett ganska stort fan av Kent. Ja, det är han. Wow, nu är det en ny kort. Men Kent har gjort de flesta av sina skivor på engelska också. Oj, nu springer jag. Oj. Va? Ja, de har gjort det. Och nej, kolla tavlan. Wow! Men spring då, bara spring. Där är ju bevisligen. Det här minns inte jag. Jo, det här kommer jag ihåg, men jag vet inte vad som hände. Det här minns inte jag. Det här är helt... Va? Vad är det här? Det är ett annat rum. Mm. Det är ett annat rum. Nej, vad är det? Nej, det är samma rum. Nej, men vadå? Men lite hög bara. Nej, vad hände? Blev det så här när vi spelade? Jag minns inte. Det här är jätteoligt. Jag har inget minne av detta. What? Jag trodde det här kom jag vidare från. Men det här, det är ju någonting som har hänt. Vänta, vi är i samma rum hela tiden. Det här är spegelvänt. Allting kastas runt. Nej, men det är allting är ju... Jag tror du ska stirra på ljuset. Vilket ljus? Det som... Det. Nej, men... Ska jag stirra på ljuset? Nej, du ska nog kolla igenom hålet, kanske. Du ska nog hitta där det är rätt. Ja, bara kolla badrummet då. Hålet i väggen. Glory hålet. Här finns ju ett hål. Jag tror att jag skulle försöka falla från andra hållet kanske. Det gick ju inte. Det fanns ju inget. Nej, det finns ett... kolla runt där då. Det finns ett öga här. Nej, vad hände? Zooma in på det ögat. Nej, men zoom. Ja. Det känns som att det händer något konstigt när vi tittar på det. Det låter ju konstigt. Nej, men det är väl lite lampat. Ja, det är okej. Okay. Vem har sån här röd porrbelysning hemma? Men alltså, jag är helt säker. Det här hände inte när vi spelade. Så uppenbarligen kan det ju hända väldigt många olika. Jag minns inte det. Ja, alltså, det oavsett så kommer jag inte spela om det här igen. Alltså, det är ju ett sånt. Nu har han en ny min, va? Han är lite dömande nu. Han var det hela tiden. Ja, där. Synd. Men nu ser det cashewnötter istället. Eller pistage. Ja. Pistage är för jävla gott. Ja, det är det faktiskt. Ja, jag vill bara tillägga det. Som ett vettigt inlägg i debatten. Men okej, okay, jag går bara runt i cirklar här nu. Jag studerar chatten nyligen, tror jag. Och vi var på rätt spår tydligen. Men är det här helt fel spår? Nej, men det var ju, vi ska ju kolla in. Nej, men vi ska kolla in någon sån här. Nu är ju badrummet stängt. Ja, för vi ska kolla igenom hålet liksom. Så kolla på de tavlarna. Alla tavlor. Kolla, hör du hur det ändras? Det är någonting med ljudet, eller hur? Mm. Det är någonting med ljudet. Man ska hitta någon tavla som ger någonting, känns som. Alla ger ju... Det är ett hjärtslag, liksom. Någonstans där, liksom. Polygonprättet som är väldigt aktiv i chatten säger: skaffa en lavalampa till min hall när jag bor i din etta. På kvällen och som är lägenhet ut som PT. Det var inte ens mening. Nej. Okej. Okay. Men... Jag ska efter den där. Det där okay, hålet, ja. Okej, okay, professor, alltså. Nej. Men jag tror det är ju spegeln som är. Har ni märkt att spöket inte är på oss nu? Ja. Det är väl ganska skönt. Jag vet inte, alltså, ja, kanske. Men alltså... Det känns ju som att det här flåsandet är liksom... Det låter som att det är hon som står bakom henne, och det gör hon ju inte nu. I och för sig har ju bara blivit anfallen en gång. Oh, vänta nu! Det händer något, ja. Ja, det lät i alla fall. Jag måste bara säga att jag gillar verkligen att så här, det som var nyss fram tills den här korridoren var liksom ganska trovärdig skräck. Alltså det kändes en människa fast i ett helvete. Det här är väldigt surrealistiskt. Det är någonting som har hänt här nu. Någonting har ju hänt här. Jag gillar verkligen det här. Wow. Titta i hålet igen då.
Ska inte stoppa snoppen i hålet då? Tänk, vart är den knappen ens? Ja, men jag tänker från andra sidan med pall liksom. Upp, upp, ner, ner. Kiss. Nej men alltså de där är äckliga. Det är äckliga giffar. Gouged out. Man är fast i Tumblr-helvete. Alltså, nej, alltså, nu blir jag lite så här. Det här är kryptiskt nu. Väldigt. Mm. Overkligt är det. Här låter det. Inte här. Men ska vi följa ljudet eller ska vi... Det pratas om att det kanske finns mer än ett badrum. Mm. Med frågetecken efter så att folk verkar inte säga. Okej. Okay. Men är det det vi har... Gå in i det för säkerhets skull. Och så kolla på hålet för säkerhets skull. Så kan vi försöka hitta ett annat. Jag ber om ursäkt för tittare eventuella som nu får åksjuka utav mitt evinnerliga springande. Men vem sätter ett glory hole i den höjden liksom? Nej, det måste ju vara att såhär Porky's kolla på honom och duscha på honom. Det där är ju diskret, det är ju mitt i duschen. Det är inte som att man står där och duschar och inte räcker. Personen som borde kanske vara blind ändå. Liksom. Ja, precis. Men då kan man ju då kan man stå i badrummet och titta på. Nej, men det är märkligt. Smyga in. Ja. Okej, men det där hålet gav ju inget. Om vi tar första svängen högre. Ja. Och där, det finns men det måste ju vara nytt. Det är väl ett annat då? Eller? Oj, nu var det suddigt. Varför lyfter det? Varför är det sånt äckligt ljud? Någonting hände, eller? Ja. Gjorde du det? Nej, men det var ju ett ljud i alla fall. Det är väldigt tyst här inne. Ja. Det blir väldigt tyst om inte annat. Men är det säkert att det är hålet vi ska titta på då? Eller Johan, var du säker på det? Eller ska vi kolla i spegeln? Nu händer något. Nej, men det är ju något ljus. Nej, jag har ingen. Men vi kan testa och kolla i spegeln. Eller så! Kolla, ser du inte hur det rör sig? Ja. Eller det är liksom bild att det ska röra sig. Nu var ju något ljus liksom. Ja. Okej. Okay. Och nu? Är det inte rött längre? Jo, det är det så. Ja, kolla där nu. Så här? Ja, gör det. Men vi kollar lite. Alltså... Det är ju ingenting där. Okej. Okay. Nej. Var, alltså, vi har ju tittat där tusen gånger. Ja. Men någonstans måste det ju vara att göra någonting. Gå vidare lite i korridoren. Men vi har ju inte testat att kolla till spegeln i badrummet. Ja, just det. Vad är det där? Är den tunga eller? Ska vi ta en mull av något slag? Kan han inte ducka lite liksom någonstans? Det är någon som handlar på Jeffin Jones. Kan det vara Carlings? Åh! Oh! Min spegel försvann. Va? Vad fan? Kolla i andra. Spegel i andra. So samma sak. Weird. That's so weird. Hör jag saker nu bara eller? Behöver gå och springer man som ett litet barn. Snabbt. Och nu var det stängt där. Nu har du tänkt överallt. Det här är öppet. Ja, är öppet, ja. Kolla. Okej, kolla spegeln här. Ja! Det är någonting med det här, eller hur? Ja. Vad fan? Hur kan en spegel bara försvinna? Hur kan någonting av det här? Kan det inte finnas överhuvudtaget? Nej men gud. Men kör den långa korridoren och så... Det känns ju som den långa korridoren är början på loopen igen. Ja, men kolla om det... Kolla ju där också. Nu är vi tillbaka. Det är så jävla märkligt. Där, men kolla i hålet. Ska vi ta hjälp från chatten? Ja. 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 Okej, chatten, då vill vi veta vad man ska göra nu. Och det är helt okej att bara säga rakt ut vad man gör.
Det är någonting, kolla i speglarna och sen så springa ut i korridoren och gör någonting annat. Det måste vara en trigger för någonting, tänker jag. Det händer ju åtminstone någonting. Kolla speglarna, stäng av spelet, spela något annat. Ja, det kan det vara. Okej, okay, så. Kolla i hålet här då. Den liksom tappar sin spegelyta med. Ja, helt och hållet. Det är ju någonting. Ja. Det är ju. Nu har jag stängt av båda speglarna här. Stängt av. Men... Ja, det är smått och möjligt. Faktiskt. Det är något som är det. Det här är ju jättetråkigt att titta på. Mm. Ska vi säga. Och säkert frustrerande för dem som vet vad som ska hända. Kanske. Stirra på det ljuset lite och se vad som händer. Är rutan hel igen? Alltså? Nu ska vi se. Polygonprettot skriver så här. Ni ska titta in i ett av badrummen genom ett hål i väggen. Kolla efter väldigt små hål i väggen som är i närheten av badrum helt enkelt. Okej. Okay. Okej, okay, då börjar vi här. Väldigt små hål i väggen alltså. Väldigt små. Ja, men det är ju inte den. Vi har ju det. Ja, där har vi kollat. Andra hållet, ja. Eller från andra hållet. Spegeln hade ju uppenbarligen någon sorts funktion. Det måste ju inte vara logiskt om man säger så säkert. Utan det kanske till och med kan vara mitt. Det kan vara var som helst säkert. Okej. Okay. På andra vägen, alltså högra vägen finns det någonting där. Om det är helt totalt ologiskt. Men det känns som att det borde ju vara liksom... Det måste ju inte vara ett fysiskt hål som är på andra sidan väggen. Alltså... Hålen behöver... Wow, sången är det där också, eller? Nej. Vad? Det dök upp ett ansikte när jag... Va? Va? Ja. När jag gick åt jordens sidan så här, alltså rakt framför, det försvann på ingen tid alls. Va? Jag tyckte jag såg det, var det så här en frame? Ja, max. Jag tyckte jag såg det också. Ansikte? Ja, jävligt läbbigt ansikte som alla. Nej, jag får inte fram det igen. Det här får vi kolla upp sen. Nej, men fy, jag ryser lite nu. Usch. Vad händer nu? Ja. Väldigt bra fråga. Samson säger, det finns en tavla som har ramlat, hitta den. Alltså loopen är längre än ni tror. Okej. Okay. En tavla som har ramlat. Ja, men du behöver bara köra runt. Väldigt bra tips från pappa. Nej, det var inget. Det var bara det vanliga. För nu går det ganska mycket in the loops. Ja. Där är det. Där, kolla. Och då finns det hål här. Ja! Vad dum jag är. Jag tänkte så här, hur kan tavlan röra sig om den har gått i golvet? Då har den ju ingen ström. Vad händer då? Som att det var en TV. Men inte där. Det hände... Nej. Jag försökte... Det är svårt att hålla in den. Det är svårt att hålla in den där och jag försökte skilja mitt eget ansikte här. Så. Men det klarar vi liksom spelet utan det här? Nej, vi har inte klarat spelet. Vi har sett på när det klarats i vårt hem. Det är samma sak. Det var ju en kvinna som skrek. Någon attackerade ju en kvinna. No turning back. Vi kom vidare. Står det nu? Ja, det måste vi ha gjort. No turning back now. Det måste ju vara att... No turning back now. Eller? Va? Jag bara... Alltså du... Vänd dig inte om. Nej, just det. Eller? För då kanske loopen börjar om. Nej, men jag tänker att kanske är där. Ja, men gå bara. Ja. Jag går runt här, vänder då. Sväng inte runt med kameran. Okej, men loopen är fortfarande där, eller? Nej, jag kan inte springa längre. Okay.
går vidare. Står det, den som pratar nu, står den jäveln här ute? Nej, men det var ju barnet som pratade. Va, det lät inte som ett barn. Jo, men man såg ju att det var den som kollade på den. Eller? Ja. Inget barn där. Barnet är inte här? Jo, där. Den rörde ju blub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 
där jävla påsen lite. Men just det. Men fast barnet kan ju ha varit i påsen. Det är sant. Mm. Jag undrar ifall de har gjort barnet lite konstigt för att det inte ska liksom bli för. Mm. Får jag bara pussla historien lite snabbt? Eller vad ni ja, tror? Gör det. Ja, så här, jag tror en man blir av med sitt jobb och är arg. Mm. För det där var ju typiskt sånt. They took our jobs snack. Mm. Han blir alkis. Hans fru glider ifrån honom. Hon blir tvungen att ta ett jobb. Och det gör man inte i USA för det är traditionellt. Det här verkar ju vara inte i nutid heller. Med tanke på hur folk ser ut på foton. Men det kan ju vara deras föräldrar i och för sig. Men, och så har hon kanske blivit gravid med chefen. Ja, det tror jag. 10 months back. Precis, 10 months, exactly 10 months back. Alkismannen som man spelar har gjort det värsta man kan göra. Och plockat loss barnet, lagt in påse, haft ihjäl sin fru och typ lagt påsen i kylen eller frun i kylen eller vad som helst. Mm. Det låter ju vettigt. Det låter vettigt. Här borta blir det ljust. Vad var det på marken? Spelar man honom? Det måste man göra, va? Det är bara män som har Jacken Jones kläder, du vet. Nej, men jag antar att man är mannen. Nej, nu kommer det hända någonting runt hörnet här. Jag är inte övertygad om det. Nej, det är inte läskigt längre. Det är inte läskigt längre. Nej, det är precis vad spelet vill att du ska tro. Nej, vad men vad håller du på med seriöst? Spela bara. Jag vill titta mig omkring och se vad som händer. Men är det en sån där 100% människa? Nej. Alla troféer. Jag måste ha alla fjädrar. Du måste ha alla fjädrar då. Du har friat hela Frankrike nu. Men alltså, ifall säg att Kojima inte hade lämnat Konami och sådär och de hade faktiskt gjort det här spelet. Ja, eller Silent Hill. Gjort Silent Hills. Vad tror ni, hur tror ni det hade varit? Fredrik behöver gräva min röv efter den här. Det är inte så. Efter en jellybean. Men det är inte så. Det här känns ju som att det är för intensivt för att skapa ett fullt spel. Ja, oh ja. Jag kommer inte hålla i det här. Håller ju inte. Vad händer med min ficklampa som jag fick ut? Samtidigt så är Silent Hill-spelen är ju väldigt intensiva. Wow. Oops. Ja, men alltså, det tycker jag är för taligt och jag tycker inte, jag gillar inte skräck överhuvudtaget. Nej, jag hatar ju skräck. Det här är ju... Det här kommer jag aldrig göra om. Men man kan ju också leka med intensiviteten. Man kan ju ha... Alltså, om ett spel är superintensivt, som... Det går ju att hitta sina trygga oaser som gör att det är intensiva känns. 6, 0, 8. 2048 Det kan inte vara Kojimas. Nej, det kan inte vara. Jo. Den 48:e. Den 20:e. Det är gamla omkraftat i och för sig. Villan är 40. Ja, hon är inte 48. Vad händer? 48, så gammal. Vad händer? Va? Killscreen. Nej. Vad står det för något? Det hade någon se vad det stod? Någonting som maintenance eller någonting. Åra som jag vill nu på spanska. Eller? Men det här är en kill. Det är en kill. Det är någon sorts det måste vara. Det här är meningen. Det måste ju vara. Men watch out, the gap in the door. It's a separate reality. Ja, men det stod i början. Gjorde det verkligen? Ja, okej. Okay. Jag trodde att det var en annan text som kom upp efteråt. Vi kände att de textade texten. Ja. Vi dog. Gjorde vi det? Ich bin ein Berliner, någonstans står det. Ich bin ein Berliner. Det där, det är ju att det här spelas in och kan tittas på i efterhand, för den där kommer vi ju titta skiten nu. Ja. Jag vet chatten var den står. Herregud. Ja, men det var ju typ maintenance någonting. Men oj, men det finns ingen maintenance för det här spelet finns ju inte längre.
Det där, är ju, det där ligger ju inlagt i spelet. Ja, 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 men det, det var ju ja, att ja, det är stort. Och vi är ju offline. Och det här har inte uppdaterats någonting. Så att det, har, det där var ju det där. Men nu är klockan 23.59 igen. Har vi börjat om? Ja, har vi börjat om? Och du, nej, men du har ju ficklampan. Vi har ju det är sant. Vi har faktiskt ficklampan. Vi har inte börjat om. Okay. Någon som andas. Vad gjorde vi för fel? Eller vad gjorde vi för rätt? Det är ett sånt jävla mindfuck. Det är verkligen så här. Ja, men de har, någon har ju kommit på liksom, typ bara tänkt alltså, men liksom, kan vi... på, liksom, för, och så tänker jag hur länge de måste spåna på det här. Ja. Men alltså... Vi har kommit vidare. Härliga. Ja, jag tyckte. Ja. Vi har inte gått tillbaka till innan det rörda. Vi är ju nej, vi är förbi det. Ja, det måste vi vara. Och då är vi verkligen förbi det. Det här är väl innan? Nej. Nej, det händer nya grejer. Åh, fy fan. Det är bara värre och värre i hela spelet. Ja. Man börjar helt och med Jesus i sitt liv alltså. Vad är klockan? Alltså... Det var 23.59 det här. Det var 23.59. Ja, men vänta nu. 59. Ja. Vi står kvar här och ser om det är, om det börjar dunka när den slår om. Mm. Ja, just det. Men tror du att jag kommer slå om? Jag tror inte jag kommer göra det. Men det slog väl för 12, va? Mm, antagligen. Alltså, jag minns ju en grej. Men ska jag hålla på den lite? Håll på den. Ja. Det känns som att ingenting är heligt i det här spelet. Allting, det kan bara skrivas om helt och hållet, verkligen. Men det känns, hade man gjort ett Silent Hill-spel, visst, man kan ha intensiva tillfällen, det hade ju gått, men frågan är nu, oj. Johan Olander, stå Master Detective. Varför har det man? Jag tror att alltså man, innan vi gick in i det här rummet så började klockorna slå. Poängen måste väl vara att man ska stå och titta på den här klockan tills klockan slår 12. Mm. Att det är ledtråden, att klockorna slår innan man går in i rummet. Ja. Eller? Ja. Nej! Nej! Nej. Men varför ska du in där hela tiden gå? Jag vill titta vad som finns. Jag vill 100%. Nej, vänta. Du har inte kylen som hänger i taket, va? Nej. Okej, man landar. Det ser ut som att man hänger med det. Kommer vi vidare nu i frågan? Jag tycker inte det är schysst att hon bara dör upp den gången hon dör upp. Men just det var ju... För då kunde man ju vända sig om hon bara, nej, hon var inte där. Vi har kommit vidare, för nu är det rött. Nu är det rött. Men det var ju sådana här cold rom, det kan fuck up liksom när de, musiken är sjukt intensiv och så händer ingenting. Och sen bara... Mm. Ja. Så jävla taskigt. Mm. Det där är det värsta. Det där är det absolut värsta. För det kan man känna igen från när man är i sitt eget hem. Och det är... Snälla, dra inte den liten sen. Jag gjorde inte den innan du sa det. Jag ska sova själv ikväll så jag... Ja, du har ju två katter. Och gudde. Du gudde den igen. Du klängde bort den. Ja, just det. Jag fick ju höra att det var med. Efter grupptrycket så... Mina vänner är sånt fruktansvärt... Mina stödpersoner är sådana fruktansvärda människor. Ja, just det. Johan har inte vänner, han har stödpersoner, ja. Fanny Frey säger, måste gå, hej då. Hej då, Fanny. Men du är välkommen på nästa gång vi streamar. Ja, och så får du naturligtvis titta på fortsättningen i efterhand. Ja. Eller låta bli. Eller låta bli, ja. Det hade vi gjort. Jag hade aldrig gjort. Nej, jag ser verkligen inte njutningen i det här. Alltså. Nej. Nu ska man få på egen hand. Nu är vi ju i ett pussel igen. Mm. Ja. Säg till när jag ska släppa på det jag kommer ihåg. Alltså det är en grej. Jag kommer inte ihåg i vilket sammanhang man ska göra det. Eller liksom när eller... Men jag minns en grej. Okay. Kommer ringklockan nu igen så? Det tror jag. Eller? Nej. Nej. Vad händer nu? Klart. Det är lågt. Ja. Var kommer ljuset?
lampa. Min sån här, CSI-lampa. Kan typ kolla spermier i taket. Ja, precis. Men det kanske finns något skrivet med spermier någonstans. Det tror jag, Fredrik. Jag förstår vad du menar. Alltså, man kan väl kolla även efter blodmärren. Ja. Med sån lampa, eller? Ja. Ja, ja, det kan man. Ska vi gå in här då? Det är väl det man efter. Har det till. Man har det väl lite till. Kolla efter spermier. Ja, sperma och blod. Ja, i och för sig. Det kan ju vara och saliv. Brott. Ja, man har ju sett på sån där på tv när de är inne i äckliga hotellrum och så kollar de sängen. Ja, precis. CSI-lampan. Åh, hör ni eller? Gör inget att ta språng upp på och välter ut alla ljus. Jag förstår inte teknik. Det är katters enda problem. Ja, jag håller nog med dig. Eller människor. Nej, mitt är men okej, nu är det gult. Ja. Så det har ju förändrats varenda gång vi går igenom den här loopen. Mm. Jo, visst du sa. Vänta, bara kolla bilden var det inte... Nej, det var... Tyckte det var så grönt. Så, men om du går ner igen nu. Vad händer då? Kommer vi komma tillbaka till röd? Eller grön? Mm, eller fråga. Eller vad? Har vi haft grön? Nej, vi har haft blå. Nu är det någon slags... Nej, nu är det neutralt. Mm. Ja. Blå och röd och gul. Mm. Ska vi ta hjälp av chatten igen? Röd, blå och gul. Alltså det har någonting, det är röd, blå, gul i den ordningen va? Mm. Det är alltså någonting med saken att göra. Ska vi ställa frågan till chatten kanske? Ja. Mm. Okej, chatten, vad ska vi göra? Ge oss steg för steg. Är det kanske vi ska citera M&M sen uppe i här i färg? Mm. Men det måste det vara naturligtvis. Jag vet inte. Ja. Vete fan vad som händer. Det måste vara någonting man ska göra med, oj. Är det här en grej till? Nu är det inte. Ja, det vet jag. Samson säger, olika klockslag öppnar för olika händelser. Mm. Vad det nu betyder. Det är bra kryptiskt. Ja, det är väldigt kryptiskt. Bra kryptiskt tips. Okej, det här är samma fråga. Men... Har vi våra glas här? Ja, tror inte det. Jag har ett glas. Ja. Jag går och du går då. Hej då. Hej svejs. Akta korridoren där ute bara. Vi kanske kan ska byta Johan. Du ska ju spela också det här spelet. Ja, det är väl dags för det. Vändas vad tyst han blev. Ja. Vad tyst han inte varit på hela dagen. Kan du ta med mitt glas också Johan? Är du lite gallig? Tack. Samson säger, saker att göra. Hittade trasiga fotot i hallen. Det är precis det jag att man kan göra. Okay. Smaker att göra, hittade trasiga fotot i hallen. Mm, okej. Okay. Då vet du Johan det som vi nu lämnar över kontrollen till. Varsågod Johan! Varför gör ni det här mot mig? Ja, jag vet inte varför gör jag det här mot mig. Just det, olika klockslag var det ja. Kolsyra upp i näsan. Ja, då kör vi. Det var jätteäcklig godis. Mm. Kan man säga, liksom, händer det någonting speciellt av gången när man hör det? Hon har inte anfallit oss så mycket mer än en eller två gånger, va? En gång. Eller? För den gången jag spelade det här själv, första enda gången jag spelade det här själv, så blev jag anfallen ganska ofta. Ja. Det trasiga fotot i hallen, sa han. Allting är ju en hall. Mm. Det har vi petat sönder. Mm. Det finns ju fler fot. Fy. Varför låter det så jävligt? Vi kan hänga foton på väggen också. Eller slutar det låta. För någonting är bakom dig. Ja, eller så.
Går du extra långsamt? Kolla där, trasigt foto. Vad är det? My Volvo can hear it. My voice can you hear it? Jag vet att du sa Volvo skadad, men... Kolla igen som jag säger. The sign, can you read it? I wait for you. Just come to me. Nej. Det blir inget med dig. Nej, så har du med. Ställer jag mig här. Ja, stå kvar nu i 2 timmar. Följer du det där med Jukka Palme då? Kan inte backa, Johan. Kan. Alltså, finns man gå rakt in i spöken? Dunkar in igen. Vad händer, Johan? Nej! Jag visste bara vara cool. Men hon tog oss inte. Hon kanske gör det snart. Hon var jätteblodig i underlivet. Kan ju tilläggas. Det är väl morden. Samson säger, var är resten av fotot? Ja, det undrar vi också. Hon har lätt upp det eller stoppat i vagina. Kolla där. Ner. Där, är inte det någon fotobös? Ner till vänster. Jag ser inte. Jo, där. Är det någon ser du? Jaha. Och kolla på fotot. Se. Kolla, det är mer. Hitta fler bitar. Dual D Gaming Extra säger tabbar i en sekund och kissar nästan ner mig på grund av hörlurar. Ja, våra skrik måste vara lite jumpscares. Är det figgen eller? Det vet jag inte. Det tror jag nog att det är. Hej figgen. Kan du vända dig om? Nej, det går inte. Tyvärr. Har den analogsticken fastnat? Ja. Kolla vad lycklig den var en gång i tiden. Johan, för fan. De ser inte så lycklig ut. Det är ju någonting bakom dig alltså. Amen. Jag hatar livet. Salalalala. Vad är resten av fotot då? Jag är fortfarande på vaginaspåret. Men fan. Men vänta! Ja. På radion? Nej, det var en knapp där. Ja, men kolla liksom, de här grejerna där finns massa bös. Ja, precis. Det är ju skitostädat. Ja, men det är ju säkert där fotoskiten ligger. Det är Alkis farsan, fattar du? Det, nej, det var inget. Det var en glansig. Hur fan ska man hitta en liten foto? På kläderna kanske. Jag vet inte, alltså, det ser ju ut som vad som helst. Ja. Okej, om det var så här. En knallröd glansig lapp med någonting på, men det här... Eller det hade blänkt lite. Ja, eller en diamant. Jo, men! Nej, fy, den där är så... Den är nästan lite cartoonig, den där, tycker jag. Jo, men det är det jag menar, att de kanske har gjort bebisen som... För att hade de gjort det som ett riktigt spädbarn, där kan säga superrealistiskt, kanske det hade blivit too much. Ja, antagligen. Kanske, ja. Men nu är den ju fast på någon och klockan har inte dunkat något mer, så nu är det ju... Jag måste inte, kolla växten om du är lite arbet. Men kan det vara så att den här biten finns i ett annat rum? Ja, det är någonting där i. Till vänster. Kolla! Det är det. Vad? Alltså jag vill inte hitta den sista biten. Men det var vad det finns på då? Ah, ja. Kolla i hålet. Vilket jävla hål? Badrumshålet. Varför? Ja, men det kanske finns en fotobit där. Ja, men där finns det jättemycket bös till vänster också. Det måste ju finnas något. Men det fanns ju inte innan det skulle finnas nu. Liksom. Ja, men vi kanske inte... Det är väl så det här spelet funkar. Ja. Gud. Alltså, jag gillar inte om jag inte löser det liksom. Löser i skräcken. För det är så jäkla drygt spel liksom. Alltså inte drygt, så dåligt. Nödvändigtvis. Ja, det kanske ligger någon liten jävla lapp här nere däremot. Tänk de stackarna som har suttit och buggtestat det här spelet. Mm. Och gjort det flera gånger om. Fast har de gjort det. Fast då är man ju, då är det ju vardag.
Jo, men ändå. Plus att man vet ju ungefär vad som finns i spelet, för man ska ju testa alla funktioner. Ja, men det är fortfarande hoppa fram grejer, man kan fortfarande... Jag får ljudis eller den rummen som de jobbar igen. Men är det någon slags blockchoklad eller? Ja, okay. Maryland cookies. Är den ljus eller mörk? Choklad. Det ser en det är mjölkchoklad bara så ut som. Alltså när den här ljuden kommer. Aj, fy fan. Titta upp Johan. Gå bak och titta upp. Ja. Varför är det så? Jag kan tycka liksom att en sån här grej är en bättre motivation för mig att inte vara dum mot andra människor än typ att någon bara säger det. Ja, man ska inte vara dum för då hamnar man i helvetet eller limbo eller vad som helst. Ja, ja, det låter inte så jävla farligt. Men sånt här, tänk att vara fast i det här. IRL liksom. Ja. Det. Nu är det väldigt tyst. Lite. Men vad är klockan då? Lite väl tyst. Är den ner någon? Och den är så som den är. Ja. Men vad... Brutalil Fjomp säger, visst är det någon del där man ska pausa spelet och så dyker något upp i en meny? Jo. Nej, jag vet inte. Vänta, ta upp menyn igen. Jag vet inte vad det skulle vara. Nej. Alltså, jag det är kanske inte är nu i och för sig, men... Tryck på zoom. I menyn. Wow. Vad hände? Vad? Ändrades det någonting? What? Den sista pusselbiten. Vad var den? Eller? Eller nej? Jo, men visst har blivit mer, eller? Nej. Ja, jo, det har blivit mer. Vi har fått halva ansiktet på henne. Det är lite läskigt. I pausmenyn. Hur ska man liksom lyckas med sånt där? Ja, men det är ju Samson som säger, det går ju inte. Samson säger till strömmen, när ljuden kommer finns det ett uppdrag. Ni klarar ett uppdrag när ni hör ett skratt. Okej. Okay. Så att antagligen med ljuden så menar han de här spökljuden då, när hon flåsar och skrattar och håller på. Vi har ju bara hört henne skratta en enda gång, annars så låter hon ju typ som att hon gråter. Har vi hört henne skratta? Ja, en gång och då var det tydligt. Nu kom, vänta. Är det nu vi ska göra ett utdrag då? Ja, vad det kan vara. Kolla i hålet. Igen. Kolla i spegeln. Vänta. Kolla på barnet. Vänta, hör ni inte det här? Det är något som går fortare och fortare. Dum, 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 dum. Förut. Det gör vi inte det när vi kollar i spegeln. När stänger vi av? Är det snart? Nej, vi måste bli av. Vi måste klara det. Viktigt! Hör ni skratt så vill ni inte gå genom dörren, för då måste ni göra om allt. Allt? Okej. Okay. Mm. Men om vi har gjort... Alltså, men vad Samson gör vi sa skratt? Ju att... Samson sa ju att vi hade klarat någonting ifall vi hör skratt. Men då ska vi alltså... Jag har bara klarat en grej. Ja, jaha. Skratten måste aktiveras under samma loop, säger chatten. Okej. Okay. Så att det måste vara att det finns fler skratt då. Mm. Nu kommer det här igen. Det finns inga såhär bitar instuckna i tavlorna eller liksom något sånt, eller i det här. De burkarna är nästan halvtransparenta så här. Stå still, stå still. Stå helt still, se vad som händer. Mm. Alltså man ska göra någonting under just den här tiden. Ja. Och sen så dyker det upp lite random just så. Vad
Det kan det vara två bitar kvar eller något. Tre kanske. Nu försvann. Det finns ju uppenbarligen mer bitar kvar. Duality Game Extra säger, ni har varit lite dåliga att vara i hallen vid takkronan. Okej. Det där är ju ingen ställe man vill titta upp på. Nej. Liksom. Nej. Ja, men gör inte det, Johan. Fan. Sluta titta där! Nu behöver vi genuin hjälp här. Om någon vet precis vad vi ska göra step by step, säg det. Så. Kolla på radion lite till. Det låter på chatten som att fotorna kanske bara är optional. Kolla spindeln eller någonting. Han har bara spinn. Bara och bara? Det är vidrigt. Men alltså... Vi ska inte bara gå ut, tror jag. Det tror jag inte, för det låter... Chatten säger att... Man får göra om det i så fall. Du börjar om. Man måste göra allting i en loop. Men också, vi är på något sådant optional grej då. Ja, fotorna verkar ju vara det. Vi försöker gå ut. Ja, gör det. Gå ut och gå runt. Jag tycker vi väntar lite innan vi går igenom där. Så att om det nu är så att... Någon i chatten vet att nej, det här ska ni fan inte göra, så skrik det nu i så fall. Ja, jag står lite still. Min första katt heter Lisa. Nej, det gjorde inte. Han sa inte så. Du bara hittar på. Ja, inte så. Nej, jag vet inte alls. Alltså, Elsa. Alltså, dotter heter Lisa. Det är lite kul trivia. Så där. Det händer ju ingenting just nu. Nej. Så halkar du med mig, Bobisen. Nej, men då så. Glid igenom dörren, tycker jag. Se vad som händer. Nu kommer jag här igen. Alltså, vi vet inte vad man ska göra när det här kommer. Det är ju det från någon... Ja. Något. Och ansiktet är kvar, eller det är kvar. Men klockan är inte 12. Nej. Spelar det någon roll, kan man ju fråga sig. Samson sa ju att det var olika saker vi kan göra på olika tider på dygnet. Ja, faktiskt. Vi kanske kan hitta andra delar nu. När klockan är 23.59 än när det är 12. Det var en sån störning, va? När du gick in i... Var det det? Skakade ja, det tog en tid. Där, såg den här. Ja. Det är en sån stötte mot oss. Men alltså, det kanske kan finnas att man kan se med den blåa lampan, liksom... Blodbitar. Gör inte så. Alltså chatten ser ju inte det, men det är antagligen en brandvarnare som sitter i lägenheten som då och då blinkar till. Så jag ser jag ser den i ögonfrån, får alltid såna det är någonting här. Den ser inte jag, den är utom, den är min döda vinkel här. Och så vilken tur att jag slipper se den. Det är så jävla svårt att avgöra om hon skrattar eller gråter eller vad hon pysslar med. Hon skrattade, det var en gång, det var mycket tidigare i spelet, då var det jättetydligt att hon skrattade. Då var det en skratt, liksom. Och det var ganska högt. Vi har kört fast. Ja, vi har kört fast. Nä! Nu! Det har vi inte gjort. Gjorde vi rätt, eller? Gjorde vi någonting rätt? Och förbanna på oss nu. En grej som jag vill minnas är, tror jag, när det blev som det blev nu, att man helt plötsligt hörde barnet. Ja. Att man ska typ när det börjar efter att klockan slår 12 och det börjar spökljuden, så ska man typ
vänta tills babyn låter och då ska man typ gå 10 steg och sen stå still eller någonting sånt. Eller så är det tvärtom. Mm. Prova det då. För Samson säger, när klockan är 00 finns ett uppdrag. Och sen är det många som har sagt att färgerna på lampan inte spelar någon roll och sånt där. Okej, men då är det lite så här då att klockan blir 12 en gång i minuten och en gång i minuten har man ett uppdrag. Men eller så blir den där en gång per loop bara. Det verkar som att klockan slår över och sen fastnar den på 12. Ja. Skulle jag nog men vilja gissa runt på. Gå om igen. Ja, gå om igen. Och testa den grejen. Att jag ska stå still. Ja, alltså, när den dunkar. När den börjar bang, bang, bang och det blir 12. Mm. Då står du helt still. Och tills när spökljuden kommer så väntar du typ tills babyn låter och sen går det 10 steg. Jag har ingen aning om jag får kasta om det i alla fall. Det var ungefär så. Men stå still här. Eller backa bak till klockan så du ser att den blir 12 liksom, tydligt. Något sånt. Jag vill här. Vi har fått en bra breakdown från chatten, men vi ger det ett försök innan jag säger precis vad de har sagt. För vi är på rätt spår. På tal om breakdowns. Ser man oss förresten? Det är det jag funderar på. Spök. Det är jätte... Ja. Jag börjar nästan vänja mig att det är så mycket. Men vänta om vi har baby. Tyst, ta ett steg till. Jag minns inte. Det är inte 12 slag, är det 12 steg? Ja. Det känns mer logiskt i och med att klockan slår 12. Okej, men då kommer jag säga vad chatten säger att man ska göra. Ja. Det är lite tråkigt för de som kanske inte har sett det här innan. Men vi har gett ett ordentligt försök just den här biten nu tycker jag. Så här säger chatten. Breakdown. Vid spökljud finns det 3 platser att undersöka. Badrum, telefon och hallen med radion. Så badrum, telefon och hallen med radion. Och sen säger chatten också. Efter man har tagit 10 steg och stannar ska bebisen skratta. Okay. En... Det där var ett skratt. Det där var ett skratt. Ja, ja. Ska vi undersöka då och gå 10 steg igen? Nej, det tror jag inte. Det där var väl 10 steg skratt. Nu står vi still. Ja. Men nu ska vi väl undersöka 3 telefonen. Platser. Ja, men telefonen. Vi är ju vid telefonen. Ja, just det. Stirra på telefonen då. Men det kanske vi ska göra vid spökljud. Ja, vi väntar till spökljud då. Då tar vi lite jelly beans. Det här är... En av 3 avklarat, okay. Säger chatten. Ha? En av 3 avklarat, säger chatten. Så skrattet var rätt. Nu. Ja. Jo, kommer ljud från telefonen. Ja. Det
Ska, men då ska vi ta 10 steg nu, eller? Ta 10 steg. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10. Nej. Ett till. Man kanske ska lyssna på hela... Jag vet inte. Okej, men vad vi än ska göra nu så ska vi inte starta om loopen, verkar det som. För att nej, vi har liksom löst en av dem. Chatten skriver: prova att koppla in en mikrofon och säg jarit när allt börjar låta igen. Det borde aktivera skratt 2. Jarit? Jarit. Ska vi prova? Mm. Är det här ett skämt? Nej. Det kan det ju vara. Kan vara. Ja. Det skulle man göra när som helst, eller? När allt börjar låta igen. Alltså spökljuden då, måste det ju vara. Så. Har vi en mic och sånt här med? Nej, det står att det är sådana lagar märker från ja, men det är... Skulle inte det, den ska nog vara i. Jarit, det vill inte ha sett ord. Chatten säger behöver inte säga Jarit. Säg Jarit. Säg Jarit. Jarit. Jared. Jared. Jarit. Säg Lisa. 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 Hur skrattar hon? Lisa. Lisa. Hör ni hon skrattar? Lisa. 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 Alltså, fast det är bara skrattar åt oss nu, eller hur? Lisa. Säg Jay. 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 Jag vet inte. Lisa. Jay. Jag har... Are you trolling me? Jag vet inte. Man ska säga någonting där, alltså. Men det händer inget. Och vi ska säga det i telefonen. Ja, det kanske man ska. Sen så ska tydligen ett uppdrag finnas i badrummet också. Lisa! Ja, men alltså, det borde vara något sånt. Jarit, det blir inte något. Vänta, jag vet inte, det är något jävla påhitt. Men kom på den här igen. Oh! Lisa! Lisa! Okej, okay, då har vi två skratt. Jarit! Ja! Jaha. Badrummet, eller? Vad hände där? Nej, det var ingenting. Det vibrerar i kontrollen. Vibrerar i kontrollen? Mm. Kör av. Jarit. Fredrik har kört fast på Jarit, kan man säga. Jag vet inte. Det är någonting du ska titta på i alla fall, när det låter sådär. Det måste det vara, ja. Barnet, spegeln, någonting. Toaletten som inte har ringat. Kan du zooma då? Ja, det är hårdrätt. Jag vet inte det här i alla fall. Okej, chatten, vad gör vi nu? Ja, men det är ju säkert. Bengt-Åke! Gud, vad hände med Bengt-Åke Varg nu ändå? Bert-Åke? Mm. Han var med i rederiet och sen Bert-Åke så blev han för gammal för att... Bert-Åke? Bert-Åke Varg? Han hade Bengt-Åke. Har han dött? Nej, han lever. Han är väl obehördlig. Jag har det som en kapten här ombord. Ja, det gick jag. Men fy, knäcker så. Finns det folk som tänder på sånt? Spegeln, säger chatten. Okej, okay. Under spökljud. Mm. Alltså jag vill inte titta i spegeln när det kommer att vara spökljud. Nej. Det är att han har arkivex-hållningen på ficklampan. Mm. Är det du eller? Zoom in. Candyman, Candyman, Candyman. Det var bara en som säger Candyman. Tre. I verkligen. Nej, det är tre gånger. Candyman, Candyman, Candyman. Men bara stå still här nu under spökgrejen. Så länge sen.
för. Är det... Lisa, Lisa, Jaret, Jar Jar, JJ, Jar Jar, Jaret. Men okej. Okay, men var det verkligen toaletten som var tre gånger? Var det inte, det var ingen annanstans? Chatten säger spegeln. Spegeln tittar på spegeln. Okay. Nu, spök igen. Mm. Stå helt still nu då. Inte ens kameran eller någonting. Lisa. Nu flåsar hon mer. Lisa. Jag har rätt. Kommer det någonting spegeln som skickar på mig? Vi är tydligen klara med mikrofonpusslet så vi behöver inte ropa en annan mer. Jag vill... Du får... Vad är det som är jämte mig? Det är någonting bakom mig. Åh, fy fan! Borde vi inte ha klarat det nu då? Borde inte det vara det tredje? Jag är inte färdigt. Det är fortfarande nu är det. Mm. Men det skulle inte vara ett barnskatt. Tredje sista. Jo, det ska ju vara barnskratt. Jaha. Om du går 10 steg då stannar. Nej, det är ju fjärde kanske. Nej, då blir man okej. Ropa inte om det nu, för då får vi nog göra om allting. För att de andra gångerna när det blev klicket som färdigt, då var det bara, då var det barnskatt då. Mm. Okej, okay, nu... Ja. Zooma in, zooma inte in. Zooma inte in, nej. Bara släpp allt. Bara stå. Hon gick förbi den här gången. Ja, jag tyckte det. Hon stod och ryckte sådär i gången. Oj, nu tryckte jag. Det låter mindre den här gången. Det gör det inte det. Jo, det var högre förra gången när han såg in. Och nu dök han inte upp. Nej, vad är det vi ska göra nu, chatten? Nu är vi fast igen. Men det kändes ju ändå någorlunda rätt att zooma in. Vi kanske ja. Ska göra det nästa gång, i alla fall. Ja, alltså skippa gångspaken och bara hålla in i zoomspaken så att du inte flyttar dig någonting, kanske. Vänta tills det börjar spöka och så... Ja, mitt på så vi ser allting. Emily Isaksson säger, kolla på detta med full blåsa, ingen hit, punkt, punkt, punkt. Nej. Helt okej okay att gå och pissa, ja, det okay. Känner jag. Helt okej. Okay. Åh, gud. Eller bara skaffa sig en spann. Det funkar det med. Jaha. En kateter. Ja, så här, rekommenderas att så här home kateter kit. Köpas på närmaste apotek. Kanske det var, nej, jag tror inte det. Och alltså, om du inte gör det så är det är en bra marknadsidé liksom, tänker jag. Tycker det är en bra affärsidé. För skräck gamers. Ja, precis. Så slipper du liksom, slipper du det. Bundla den med en stomipåse så är du hemma. Samson säger, tro bara att det är att stå helt still och zooma in på spegeln. Zooma in på spegeln. Det piper det sådär. Det gjorde det inte förut. Vänta, händer det någonting? Det blir mörkt nu. Det blir mörkt, ja. Det är ju någon som har andats på spegeln, för helvete! Är det? Mm. Du tittar ju uppåt nu, eller hur? Men det går ju inte att bara sitta...
Ja, just det, för att det är samma pinne, ja. Vad det? Vad? Nej, jag vet inte fan. Jag vet inte vem jag är längre. Men det är... Men var det lika mycket djur nu? Där? Nej, men jag speglar inte in i förra gången. Nej, just det. Just det. Men det, vi är ju på rätt spår. Ja. Ja, vi, men om vi står mer rakt fram. Eller var det att jag rör mig uppåt som jag verkligen rakt. Står längre bak då? Ja, längre bak. Och zoomar liksom. Ja, just det. Typ så. Sådär. Ja. För då kommer väl inte hon kunna synas. Ja, kanske. Så, och så vad händer om du zoomar nu? Hur ser det liksom ut då? Men det kanske är mer. Ja. Rätt. Så barnet är med liksom och lite sånt där. Mysigt. Undrar vad det är för tub med hårprodukter. Jag tror det är en skrubb. Ja, just kanske det. Det ser jag noterade på Jonas toalett att det finns 3D-tandkräm. För tänder som alltså inte är i 2D. Eller jag förstår inte riktigt. Är det din? Okay, fuck knows. Det är ingen aning. Jag vet inte vad som är mitt och inte. Bra förutsättning för livet. Nej, men ja. Ja. Det är som 3D-film. Alla filmer är ju 3D innan de blir till 2D. Mm. Nu! Zoom! Så helt still. Sitt jättestill. Men varför ska jag göra det? Nu är det ganska intressant, eller? Tänk att det är som innan, men... Ja, det är som innan. Det känns som att det zoomar uppåt. Är det jag som drar uppåt, eller? Det rör sig uppåt lite. Jag tror inte att det blir svartare. Jag tror att det blir mörkare i spegeln för att alltså, lampan rör sig uppåt. Alltså, vad fan? Vi såg ju den första gången. Eller? Tror vi att vi är? Jo, men det gjorde vi ju. Det känns som det rör sig uppåt hur som helst. Hur vet vi att vi har... Kan det vara så att vi har klarat det och bara inte har gjort det vi ska göra för att gå vidare? Alltså, om vi går in och dör, fortsätter spelet då? Liksom? Förstår ni vad jag menar? Mm. Alltså, bra fråga. Ja, det är ju kört. Vågar vi chansa? Ja, vad fan då för... Nu får vi göra om allting igen då. Mm. Och det känns ju inte okej. Okay. Eftersom en av skratten fick vi bara utan visst vad vi gjorde. Var det så här mörkt förut? Jag vet inte, just nu ifrågasätter man ju hela sin existens. Ja, alltså chatten hjälper oss här nu sitter vi fast. Nu är hon tillbaka. Nej, det var det. Chatten säger i alla fall att vi ska inte gå in genom loopdörren förrän vi hör att en telefon ringer. Okay. Och så säger chatten, prova att stå still nära telefonen. Det har vi faktiskt gjort. Ja. Mm. Och det var väl så vi fick ett skratt, att vi stod där, så gick vi en bit och så hörde vi ett barn skratta. Jo, men vi kan testa igen. Vi kan testa igen, tycker jag. För någonting när den står still måste det ju vara nu som är det sista, va? Ja, kanske. Det här känns ju lite som Simon's Quest när man ska ha den blåa pärlan i skikt eller vad det nu är och sitta ner i typ 40 sekunder vid en jävla... Ja, just det. Alltså, och så blir man hämtad av en liten virvelvind. Ja, jävla påhitt. Det är ungefär så här. Det finns faktiskt Simon's Quest, det finns en fanöversättning där de har fixat allting. All dålig dialog. Så att de blir mer tydlig och ändrat några så här balansproblem och släppt på kassett. Mm. Som heter något sånt där Simon's Quest Revisited eller någonting sånt där. Och det låter ju vettigt. Folk säger att det faktiskt är ett väldigt mycket bättre spel då. Att det är sådär, det här är ett bra crossover-inga nu. Se på fan. Ja. Det som är bäst med Simon's Quest är ju musiken. Ja, den är fantastisk. Jag gillar liksom... Jag tar det över nu.
Jag gillar inte spelet, men jag gillar hela grejen med det. Jag tycker att det är coolt. Alltså jag gillar monstren är fina så här. Monstren är fina. Jag ser bara att de är oövervinnerliga på natten. Ja, men det är så jävla tuff grej där. It's a terrible night to have a curse eller något sånt. Ja. Jag tycker det är svincoolt att bara komma. Pep du så här innan? Nej. Samma ljud. Är det? Ja. Vad vi än gör så ska vi i alla fall inte starta om loopen. Det har vi förstått. Vi ska inte gå några steg eller så. Nej. Va? Jag kommer väl höra igång tror jag. Nej, nej men det är ju lägenhetshus där. Det är... ja. Nej, den hände ju ingenting. Nej. Dåligt val att equippa zoom-knappen till R3. Ja. Man vill säga. Sätt den på R2 eller vad som helst. Alltså en grej jag undrar är, kan man dö i den här punkten av spelet? Eller är det liksom... Kan man dö i spelet? Ja, vi... Nej, men alltså kan hon dyka upp? Eller är det liksom att nu är du safe, det kommer liksom inte bli någonting hon... dyker upp i början. Det är någonting med telefonen i alla fall. Mm. Telefonen, men det har jag klarat den delen. Liksom, eller? Det svåraste med det här för mig är att inte googla hur man gör. Eftersom jag sitter med en dator. Jag är såhär, nej. Ja, det kliar i fingrarna lite. Ja. För hur drygt det än blir så ska vi klara den i chatten och vår egen förmåga, tycker jag. Problemet då för redan del är att jag har ingen förmåga. Så att men du har klarat det väldigt bra. Du var ju livrädd. Ja, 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 ja. Jag har haft ångest för det här faktiskt. Mm. Ja. Så sätt jag började. Tack för att du delade med dig. Alltså det känns ju som att jag inte går så som jag vet. Ja. Okej, men radion när det börjar spöka. Ja. Nej, det är samma. Alltså hennes ljud låter ju som att det är... Nej, för fan. Det är ju någon... Alltså... Har vi triggat igång alla grejerna då? Men alltså, jag... dök ju upp här. Hon var ju här. Det står så som man ser lite åt sidan. Och så försöker vi igen. Mm. Jag får höll lite kommande upp på högra sidan där. Ja. Eller det var ju man såg att hon var på... ja, twitchade liksom. Ja. Hur som helst så var det inte okej. Okay. Men så, skräckspel, alltså många av dem tycker jag har det här att till slut så blir det mekanik av det. Det blir liksom lite mundane och då försvinner ju skräckelementen. Alltså min känsla för det här spelet har ju försvunnit en hel del i och med att det är liksom, måste verkligen peta i varenda litet jävla sånt här nötskal man hittar. Ja, nu sitter vi ju fast. Ja. Och nu håller vi på med mekaniken i spelet. Nu är det ju inte bara att vi upptäcker och upplever utan nej, det är ju bara, liksom... brute force, och det är ju problem i alla spel när det blir så. Framförallt typ äventyrsspel tycker jag har det problemet. Men nu men du borde ju räkna ut det också, att det kommer bli så ifall man gör så svåra pussel. Ja. Nu skrattar man väl i alla fall, eller? Nej. Jo, det gör de väl, eller? Det är nog bara hans ljud. Astma-ljuden. Kan det vara, nej, men kan det vara våran skugga som twitchade förut sådär? Nej, det tror jag inte. Det såg ju ut som hon. Ja. Hon stod ju bredvid oss förut. Åh! Gött. Ett foto? Mm. Eller hur? Men stod kvar tills du kan ha... Ja, hon får sluta.
Okej. Okej, men alltså det här är ju... Kollar vi fotot? Ja. Allting är liksom lite läskigt. Nu blir det lite läskigt igen. Ja. Fattas för mig. Nej, det händer ingenting på fotot. Det ser likadant ut fortfarande. Man hinner ju inte se vad det står. Nej, men det är något platsen. Men kolla igen. Kolla på fotot igen. Men okej, vad har vi för... Någonting händer. Vad har vi för mer grejer som vi skulle kunna stå still vid och stirra på när hon dyker upp? Alltså radion har vi provat, telefonen har vi provat, spegeln har vi provat. Men klockradion har vi stått där. Klockan? Alltså, klockan? Har vi försökt med det här? Kom inte runt, gå inte runt bara. Akta dörren. Ja, det är det. Det är något, då är vi körda. Radion. Höger, höger. Säker. Det här lät det väldigt mycket. Alltså, nu har jag bröstvården som istappar, alltså, så att säga. Alltså, jag är ledsen att jag måste dela med mig av det här, men... Jag tänkte fråga, jag fick känna mig att ta tillbaka det. Var det okej? Okay? Chatten säger, är vi helt säkra på att det andra skrattet var mikrofonen och inte något annat? Det vill säga, har vi fortfarande mikrofonpusslet egentligen kvar att göra? Jag får sitta ner nästan nu. Det vet vi inte. Ska vi... Ska vi ta det då? Och så går vi bort. Jag antar att man ska säga Lisa i telefonen. Mm. Ja, jag antar det också. Det borde ju vara. Okay. Jag tror de ligger... Var inte Gärda rätt? Här. Jarit. När Fredrik kommer hem kommer han lukta upp om en av sina katter till Jarit. Ja. Tror jag. Jarit. Bara för att få säga det. Mm. För vi har ju stil... Vi har alltså... Vi har ju stirrat på massa grejer och ingenting har hänt. Och vi har stått still och vi har gått runt och vi har hållit på. Pröva säga hi Lisa eller Lisa eller någonting sånt. Hello Lisa. Sen, alltså när den spökar. Det är ju det här Kojima-grejerna med att tänka utanför boxen som är... Typ sätta in din kontroll i Player 2, ja, slotten liksom, för att ta ner Sakamantis. Jag tycker det är jävligt kul, men det är också lite irriterande. Det är ganska frustrerande. För att det är så jävla svårt att komma på det, för jag har så svårt att tänka utanför boxen i spel. Ja, man har ju vant sig att tänka på ett visst sätt. Ja. Okej, nu va? Ja. Lisa. Hello Lisa. Hello Lisa. Hello. Lisa. Lisa. Hello. Hello. Säger Jarit. Jarit. Jareth. Hello. Lisa. Hello. Hello. Lisa. Lala. Får vi säga Hideo Kojima? Hideo Kojima. Hideo Kojima. Funkar inte så bra det här. Då gick väl han upp. Hans vårdnad på. Säg help. Va? Help. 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 Hello. Help. Lisa. Hello. Nej, alltså det triggas inte igång någonting på telefonen. Nej. Förut så lät det. Ur telefonen. Gjorde du inte det? Jo. Jo. Det gjorde det. Men man ska inte titta på klockradio. Eller? Alltså den liksom. Ja, den. För den har vi inte stått vid... Nej, just det. Pröva att stå still där. Kan vi göra. Men var det inte det vi gjorde det första när vi slog av? Jo, men de skrattade väl aldrig då? Eller? Ja, det här rummet börjar man bli lite trött på. Ja, men vi har det nog inte så långt kvar av spelet. Vi ska inte säga någonting nu. Man kan säga någonting om man vill. Jarit! Hello! Jag tror du har mitt tre efternamn. Johan Jarit. Johan Jarit. Jättebra namn. Nej. Nej, det är ingen skillnad. Det händer ingenting. På andra sidan så händer det någonting vid spegeln precis på slutet. Ja, just det blinkar till. Ja. Det var ju samma blinka till som när vi tog foton. Visst var det där? Precis, ja. Men okej, nu måste vi komma vidare.
Ja, jo, det här börjar bli lite dull. Jag rycker ur den här. Ja, gör det. Gör det. Okej, okay. Telefonen gav ingenting. Klockradion gav ingenting. Eller klockan. Spegeln har gett någonting. Spegeln bevisligen. Har gett någonting, men inte de senaste. Men har radion gett någonting? Om vi står vid radion, alltså stå och stirra hela tiden. Stå still här liksom. Det är som man inte. Men är det säkert att vi inte har klarat alla tre då? Det kanske är det som är. Nej, för tydligen så enligt chatten så ska en telefon ringa när vi klarar alla tre. Då ringer telefonen. För många gånger tyglar dina katter så de slipper, så de inte det låter massvis här i lägenheten. Bara drämma till. Många gånger så har vi ju hört att ljuden har börjat komma och då har vi ställt oss och stirrat på någonting. Jag tror man måste stilla innan. Till lite för att katten kommer att sträcka med foten här. Vilket jag inte var riktigt beredd på. On tension kan man säga. Om det här inte hjälper, pröva att inte zooma in och bara stå still nästa gång. Bara släpp handkontrollen liksom. Ja, det verkar inte hända någonting. Nej. Det är liksom som en liten motor som går igång och vrider ner när hon kommer. Jaha, ska vi se. När ljuden hörs, vänta tills Lisa slutar. Oops! Vibrerar i kontrollen. Vadå? Jag säger att det är jävla. Ja, det är när man går in och går mot dörren. Det är när man går mot dörren. Jag går in mot dörren här. Okej. Yes, okej. När ljuden hörs, vänta tills Lisa slutat stöna men radion fortfarande låter. Då ska ni prata i micken. Okej. Okay. Det tar några sekunder för att fatta att ni sagt Lisa Jareth. Lisa slash Jareth. Någon av de namnen ska man säga. Så jag tror vi säger Lisa, för det vet ju vad hon talar. Så att det är bara att säga det rakt ut. Jag har slutat stöna. Lisa, Lisa, Jareth, Lisa, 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 Jareth, Lisa. Nej. Och chatten säger, när kontrollen vibrerar ska ni stå blickstilla. Men vi har inte fått att den har vibrerat. Nej. Mer än när vi gick in i dörren nu. Jaha, vad fan, det här är balle. Ursäkta uttrycket. Ja, det är så sent på natten som man får använda sådana uttryck. Nej. Spelar det någon roll var man står när vi ska göra de här grejerna då? När man ska skrika Lisa Jareth? Ja. Kan det vara så att mannen i förhållandet heter Jareth? Det måste ju vara. Gareth. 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 Okay. Kan han heta Gareth? Är det Gareth vi ska säga? Gareth, Lisa, Lisa, Gareth. Gareth, Lisa, Jao, Jarit. Nej. Lisa, Lisa. Gareth, Jareth, Jerith, Jehova. Funkar. Men kan det vara så att den plockar upp våra ljud för tidigt? Alltså, vi måste nog alla vara knäpptysta. Och så är du knäpptyst och sen när hon slutar stöna, då säger du de här grejerna. Kanske.
Mikrofonen är känslig. Nu får vi se till att vara helt tysta vid då. Och sen så säger du det när man stannar klart. Lisa, help, Lisa, Jarit, Lisa. Lisa, Lisa, hello, Lisa. Hello, help, Lisa, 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 nej. Det fungerar inte. We are stuck. Okej, chatten, har ni några andra lösningar, några andra pussel som ni tror att vi har klarat men som vi kanske inte har klarat? Om vi skippar mikrofonpusslet, vad har ni mer för lösningar som ni tycker vi ska göra? Förutom att stå still vid de här olika tre grejerna, finns det något mer ni kan kolla upp åt oss eller hinta oss om eller någonting? För att stå still och säga Lisa och Jareth funkar inte. Har vi testat Jarit? Ja. Men här har vi ju varit. Det har vi varit. Definitivt. Och som sagt, om det börjar vibrera så rör det ingenting då. För då är det nog antagligen som kan dra oss. Okej. Okay. Det låter som det kom från telefonen. Jag läste som det. Ja. Men har kontrollen någonsin vibrerat? Nej. Och varifrån börjar vi om ifall vi går ett varv? Är det bara... Då tror jag vi måste göra om allting alltså. Allt. Den, nej, men den här loopen. Men att... Det känns ju nästan värt att göra det i princip. Jag vet inte. Och det är mikrofonen fungerar också. Ja, alltså den indikerar på, när jag drar ur den här så kommer den säga att det inte finns någon mikrofon. Just det. Så att det borde ju funka, och jag har använt den innan när jag spelat. Det låter ju på chatten som att det är kontrollvibrationen som är ett pussel som vi nog inte har klarat. Ska vi loopa om? Vågar vi det? Bra fråga. Vi sitter ju helt fast, det händer ju ingenting. Nej. Man ska aldrig kolla ut på fönstret där det regnar. Nej, det tycker jag inte. Jag säger ni, ska vi loopa eller? Ja, vi gör det. Nu kommer någon sitta i chatten och skrika nej för helvete, loopar inte. Vi loopar, vi skiter i det, vi loopar. Nu har vi gjort det här 1000 gånger. Ja, kör. Okej, vänta, vänta. Okej, nu är vi där. Okej, nu är det bra idé att ha i micken kanske den här gången. Ja, just det. Jag är ledsen att förstöra ögonblicket här, men en katt försöker äta upp Fredriks ryggsäck. Mm, jag ser det. Psst. Är det? Nej. Stryker som mot dem här.
Chatten säger nej för helvete, loopa inte. Om ni ska loopa rekommenderar jag att kolla på videon för att komma ikapp, annars kommer ni vara fast i en evighet. Jaha. Okej. Okay. Vilken video? En video som de har länkat till, som jag har sagt, kommer inte kolla på några videos. Wow. 10 steg efter det här, va? Det där kan vi. 10 steg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yes! Yes! Nummer 1. En grej är klar. Yes! Vi klarar det. Okej, radio. Behöver man ta med en specifik ordning? Ingen aning. Prata i mikrofon, stå blickstilla. Alltså tre saker då. Så prata i mikrofon, det måste ju vara, det måste ju vara det vi lyckades med förra gången. Det måste vara i telefonen. Ja, stå blickstilla har vi ju inte gjort. Så att det här är egentligen optional grejen, det som vi fick här. Att det måste ju vara att hon dyker upp och sen så får vi en sån här, det klickar till och så får man en sån här snapshot bild. Okej, okay, men så nu se till så att den går på tangentbordet då. Oj. Akta där. Det är inte bra om ni sabbar hela våran stream. Så. Men okej, okay, så att nu måste alla vi vara tysta till nästa spökljud. Och då säger du Lisa och Jareth och allt möjligt när man har slutat stöna. Och det här, är det, för det lät väl i telefonen förut, tyckte du inte det? Ja. Mm. Då lät det i telefonen. Jag har ur telefonen. Mm, ja, precis. Ja, men det har inte riktigt. Lisa! Lisa! Jareth! Det är för tidigt. Jag måste få testa. Fan, jag fattar inte. Det funkar inte. Lisa! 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 Jareth, Jareth, Lisa, Jareth, Jareth, hello, Lisa, hello, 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 Lisa, hello, ja, den här videon är typ en massa extra dum ut och något annat. Ja, kan det vara så, för när du kopplar i mikrofonen, så säger den att den andra användaren som råkar vara inloggad samtidigt inte längre har en mikrofon. Mm. Kan det vara så att den stör? Kan det vara så att den stör? Ska vi stänga den andra användaren? Ska vi göra så här? Ja, stäng den. Nej, vänta, håll inne bara knappen och så tar okay. Typ. Nej, förresten. Nej, just det. Det... Switch user, eller? Ja, så länge jag buggar ur då för att det är jag annan... vet inte varför båda är inloggade samtidigt. Kan, nej, ja men precis, det kan ju vara något sånt kanske. Kan det vara det? Kan vi... Om vi stänger PT. Nej, vi ska inte trixa med det här. Vi ska inte trixa med det här. Om man tänker på logga out of PS4, vad händer då? Då tappar vi hela streamen. Nej. Okej, men vi måste byta användare på något sätt. Eller logga ut en användare. Problemet är ju bara ifall det är andra bildinställningar på min som gör att det här då... Om det blir så att den inte står på 180p eller vad. Så det känns som att det måste vara något sånt. Den tar ju inte upp ljudet liksom. Vänta. Jo men den gör den ju, för det står ju för fan. Jo men den står ju också att PlayStation. Användare... Har du inte utloggade?
To start operation, save PlayStation, stod det. Och när jag sa det hände det ingenting. Nu är den igång. Okej, okay, våga trycka här nu. Logga in på Madeleine, logga ut Madeleine. Kanske. Ja, det borde du kunna göra. Jo, det står Madeleine i det högra hörnet. Så du kan nog logga in där. Är den avstängd nu? Ja. Ta den här. Så, fram den. Så. Men loggade du inte ut mig? Jag vet inte hur man gör det utan att spränga hela skiten. Nu ska vi se här. Ah, okej, okay, nu har gått till dig, Fredrik Karlsson. Då ska vi se om din dyker upp här idag. Nej, nej, det gör den inte. Bra. Så. Jävla spel! Lisa, hello? Jag håller på fortfarande. Lisa, hello? Hello? Lisa, hello? Lisa? Nej, det händer fan ingenting. Men ni har tryckt ut för det pusslet, eller? Vad sa du, tryckt ut? Nej, rockit ut för det. Jag vet inte. Alltså, vi chatten säger, ni kan följa ljuden tills ni ser henne, sen prata med henne. Ja! What? Om ni vill. Följa ljuden? Ska vi göra det då? Ska vi gå runt lite och ropa på henne när de här brusljuden kommer? Vi får väl göra det, för att det här går ju sådär. Ja. Det är ju halvkul, men vi får ju bara göra det. För alltså, det hörs ju högre och högre ibland. Ja. Ja. Men visst var det jättehögt när vi stod här borta? Jo. Ja. Fy fan. Varför ska man vilja göra något sånt? Nu då? Lisa. Runt lite. Lisa. Hon skrattar. Lisa. Hon gråter. Jag vet inte, hon till mina armar. Men gud, vad ska vi göra? Det här går ju inte. Hon måste sitta och gråta på toaletten. Jo, men det någonting, nu gick det ju ändå. Det var ju någonting som hände, liksom. Ja. Hur är det varmare? Vi stod ju här. Om du står still och skriker efter henne, så som du gjorde. Nej, inte stå still nu. Det verkar inte funka förresten. Nej. Det vi gjorde nu var ju ändå, det blev ju högre och intensivare. Mm. Skulle vi hitta henne då, eller skulle vi gå in i badrummet? Och det är kanske satt där, hon kanske låg där och tagit... What? Det var skratt nummer två. Vad gjorde vi? Va? Vi gjorde ingenting. Var det ett skratt alltså? Ja! Du Brina? Jag rör ingenting. Fan. Brina? Ja, men vi börjar fortfarande. Ja! Ta telefonen! Och så står vi still där. Zooma. Kolla på vänster. Nej,
Nej, nu spökar hon så att nu är det ingenting. Men nu är vi klara. Ja, jag hoppas det. Med det här. Och det händer ingenting i kontrollen så att det verkar ja. Safe. Okej, okay. Ytterdörr nu eller? Ja, det var andra dörren. Nej, den till vänster där nu. Säkert. Inte den bakom vi ska gå i. Alltså den. Jo, det kanske är loopdörren. Ja. Vågar vi ta loopdörren? Nej, alltså den som den här dörren alltså. Nej, inte den andra. Ja, men den funkar inte. Den är bakom. Den här ytterdörren funkar inte. Nej, men den man kommer igenom första gången. Ja, du tänker på den här borta. Ja. Är det inte den? Det lät som det kom därifrån. Ja, det är inte omöjligt. Ja, men då är det loopdörren. Ja, det där var pretty fucking intense. Ja. Om vi nu liksom hade rört oss när kontrollen vibrerade, hade hon haft ihjäl så vi hade behövt köra om hela spelet från början då? Ingen aning. Nej, jag kan inte tro. All right. Time on here goes. Okej. Okay. Oj. Vad hände? Det här är slutet eller? Det blir inget med. Det här var ett spel som inte blev av. Ja. Så so you will not be coming back. Det var det. Tack så mycket chatten. Tack för hjälpen. Tack. Nu är vi lite trötta. Inte vet jag hur, för att vi hade aldrig gjort det här utan chatten. Nej, nej, absolut inte. Det var det jag försökte lösa, jag fått ingenting. Nej, 10 steg. Men vad hände med andra skattet? Vad hade vi gjort då som gjorde det? Bara kom. Det kom bara från ingenstans, ja. Jag måste stå nära någonting när hon rätt plats på rätt tidpunkt, eller sådär. Mm. Ja, det här var ju också en jävla upplevelse. Ja. I sig. Nu ska vi delita det från maskinen. Nej, det ska vi inte. Ska vi nog inte göra. Vad fan händer? Tygla dina katter har jag ju sagt. Är det någon som har stängt toaletten? De går och smäller i dörren här. Ja, kanske. Jag vet inte. Nu är frågan. Vad händer om du kör igen? Nej, det vill jag inte. Nej, det är nog bara liksom. Ja. Nu är frågan. Det har tagit ungefär två timmar ungefär. Precis. 2 timmar och 20 minuter. Ska vi fortsätta skräcktemat i frågan då? Ska vi göra det här lite stund? Vi har en stund kvar. Vi har en bit kvar mot det som vi hade tänkt att vi skulle göra. Det här gick ju ungefär så fort som vi tänkte. Men ska vi göra det om målet är dåligt igen då? Vad sägs om Outlast? Det är en sån PlayStation-klassiker som jag inte har spelat. Nej, jag har spelat 5 minuter, sen så spydde jag egentligen. Då är det din tur igen då. Ja, kör i vind. Vi får väl se hur det här går. Ja, verkligen.
ingen som helst koll på det här spelet. Inte jag heller. Så jäkligt det. Men det där ser vidrigt ut. Ja. Ska vi ta en kort kisspaus? Chatten får ta en kort kisspaus. Chatten kan få en kort kisspaus. Jag är inte kissnödig, men kör vi inte. Jag kör också vinst. Säkert att vi ska sänka ljudet där så att vi inte börjar rumla med oss. Åh, herregud. Att titta vad vidrigt. Tänk nu på att gamman som vi skickar ut är inte nödvändigtvis samma gamman som vi ser på TV:n. Okej, okay, vi börjar ha ganska hög. Ja, vi börjar ha ganska hög. Chatten får säga till. Ja, så får vi ändra gammal i efterhand sen. Såklart. Ja. Vi väntar en liten stund innan vi kör vidare då, så hinner folk ta lite mer dricka. Ja. Sådär. Det är kul att den börjar på normal och ja. Så är det liksom. Sen går det bara åt helvete alltihop. Ja, gud. Hur känns det? Alltså nu känns det ju ändå okej. För det här var det jag hade bävat för av allt. Jag har liksom inte ens tänkt att jag skulle spela det spelet någonting under min livstid för att jag skulle må så dåligt. Men nu är det gjort. Vi borde ha någon sån här. Vi borde ha någon t-shirt där det står typ I Survive PT eller någonting. För det är ungefär så pass stor vet du det? Intern achievement som det känns faktiskt. Använder du min iPad eller? Kan jag låna den? Ska du surfa det? Nej, men ska vi kolla chatten? Ja, som Fredrik. Ja, ja jag vill kolla så att jag vill också prata med chatten. Jag kan känna just efter, alltså efter PT, jag spelar ju första Silent Hill precis när det kom. Mm. Och har väl spelat nästan alla liksom, när de, i takt med att de kom. Och de känslorna som PT ger mig i vuxen ålder är liksom jämförbara med de som Silent Hill gav mig. Oj. Men Silent Hill är ju liksom... Det är inte rikt, det är nästan samma typ av skräck, men så som alltså intensiteten i det så som jag upplevde det är jämförbar liksom. Och jag blir inte rädd så ofta längre för spel och film och sånt där, så att PT var är ju verkligen något extra så. Men alltså hade jag tror ju inte att Silent Hills hade kunnat matcha det. Men jag är på toaletten nu. Är det någon som har stängt dörren igen? Men du var, du var ju där alldeles nyss. Sluta trolla oss, Johan. Det börjar smälla i dörrarna. Nej, här direkt efter att du klarar det. Ja, jag stänger aldrig dörren. Nej, men sluta. Sluta, Johan. Det är inte så roligt. Nej. Jag vet inte, vågar vi ens dra? Nej. Nej, gör vi det. Nej. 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 Vi vågar inte det, va? Vadå? Det som du berättade förut. Det ska vi inte säga. Nej, det gör vi inte. Nej, det får ni inte veta. Det här är alltså Outlast i vårt bonusspel då. Ja. Vet vi någonting om det överhuvudtaget? Kanadensiska. Det som man vet då är väl egentligen dels att det innehåller en varningstext direkt här. Mm. Sexual content. Jaha, content. Ja, inte så att vi bara tar på varandra i soffan här. Kanske Johan då. Det är väl egentligen att man ger sig in på ett mentalsjukhus utan vapen. Det är skitsmart. Ja. Jo, det är en väldigt bra idé. Men vad stod, för jag hann inte läsa det där. Man var en investigative reporter. Vad gör ja. Man på mental, varför är vi där överhuvudtaget? Men det är en bra fråga. Jag kanske inte skulle starta det bara sådär. Så är det jag. Vi vet inte. Jag bara kickar igång så får vi se. Vi vet inte det riktigt. Jävla brusiga radioapparater. Man ska väl ta reda på vad som har hänt. Det är någon sorts aktivitet där. Om jag inte minns fel. Paranormal activity. Vad är det? Det där är ett ägg. En äggodis. Väldigt här övertydlig exposition med att man har en presspass hängandes som backspegeln så att man verkligen inte missar det. Backspegeln visar eller? Nu. Det här. Det läskiga är väl att han lyssnar på energy eller? 107,9. Ja, det är ganska läskigt faktiskt. Det är väl ingen som gör. Ja. Varför åker man dit på kvällen då? Ja, det undrar jag också. Ja, men alltså, det är då det som är coolast. Men du som är journalist, liksom, kan du förklara vad det är som... Nej, men det är ju inte... Okay, you don't know me. I have to make this quick. They might be monitoring.
I did 2 weeks of software consult at Murkoff Psychiatric Systems Facilities in Mount Massive. Alltså där man är nu då. All sorts of NDAs I'm very much breaking right now, but seriously, fuck those guys. Terrible things happening there, don't understand it, don't believe half the things I saw. Doctors talking about dream therapy, going too deep, finding something that had been waiting for them in the mountain. People are being hurt and Murkoff is making money. It needs to be exposed. Mm-hmm. Murkoff. Murkoff. Nu jävla. Men det är sleep-experiment, var det med här liksom urban myth-en, eller de här bilderna som man har sett på nätet, de här Russian sleep-experiment. Det är väl en creepypasta? Ja, precis som Tolman. Ja, Slenderman. Nej, Slenderman heter det. Okej, vi har nattvision på kameran. Vi har en jeep. Då är det ett mentalsjukhus som fortfarande är igång. Det är liksom inte... Precis. Alltså katterna dundrar på ett obehagligt sätt. Dubbel door slow. Razor camcorder, press edit. Okej, så man kan öppna dörrar både långsamt och snabbt. Event recorded, vad är det jag har spelat in för något, om man får någon fråga? Du ska väl göra ett reportage här? Ja. Varför är det... Oj, vilka militärbilar. Det här kanske du ska recorda, va? Kanske. Jag tycker den här typen av skräck gör sig rätt bra i så här första personsspel. Mm. Faktiskt. Kommer väldigt nära. Precis, man kommer väldigt nära. Man är liksom med runt hörnen och sånt där. Tredje personsspel kan ju vara det här magiska, att man kan se mer än vad figuren logiskt sett borde kunna se. Det gick inte att göra alltså, någonting att göra. Nej, det verkar inte. Filma den, det är inte bra. Bra så att man ser vilka... Fyrkant var ju dörr. Ja, det händer ingenting där när jag trycker på den. Så det måste ju vara någon annanstans man ska komma in. Det här var, har jag spelat i 5 minuter typ. Jag kom in på det jävla... Har du testat att öppna huvuddörren eller? Kolla. Det ser upplyst och fint ut. Jag förstår inte vad problemet är. Nej. Oh, det var ett öppet fönster. Sant. Det är säkert att du kan lära dig hoppa. Till vänster. Man kan hoppa. Chatten säger fönster, punkt. Vad är det för skräcksnubbar och tjejer vi har fått med oss här? Ja. Va? Är detta? Munspel? Peter, ja, det är rätt läskigt på munspel. Det är rätt läskigt. Än så länge är det ju mer action än Peter liksom. Det är ju en så här lite parkourig. Klättra, hoppa med. Mirror's Edge med fel stand up. Vi lär ju upptäcka ifall det är väldigt bra. Ja, det är det. Wow, okej, okay, night vision. Kom igen! Håll in den, R3. Så. Åh, oh, vilken äcklig night vision. Mm. Okej, okay, här tänkte jag springa in och gömma mig snart, tror jag. Rasmus Söderlund frågar, vad handlar spelet om? Eftersom någon av oss råkar trycka bort... Bara lite sådär. Ja, nej, men det, man verkar vara någon slags journalist som har fått liksom ett scoop skickat till sig. Det var någon som... Oj då, det är nog gammal gubben. Nej, man verkar ha fått ett scoop på att det ska pågå något skumt på det här mentalsjukhuset som drivs av någon Murkoff, Dr. Murkoff. Det är
någon form av drömterapi som hade gått för långt. Ja, just det. För djupt. Ja, just det. Det är klart. Det är en dörr. Det var en dörr. Ja, ja. Du kommer inte igenom det. Jag såg en kortfilm en gång. En skräckkortfilm. Wow. Som handlar om drömterapi. Och sovexperiment. Där det var en kille som... varje gång han sov, varje natt, så gick han åldrades exponentiellt i sömnen. Så när han vaknade så hade han upplevt massa tid i sin dröm. Och till slut så åldrades han så långt att han hade åldrats längre än en människa skulle kunna leva. För han hade levt flera hundra år i sin sömn. Och han började mutera som en konstig övervarelse. Jag kommer inte ihåg hur det gick i slutet, men han var väldigt fräck. Jag kommer inte ihåg vad han heter heller, så jag vet inte varför jag berättar det. Så reloada med batterier din night vision med trekant. Mm. Men plockar du inte upp någonting? Jo, batterier. Batteri. Mm. Det är väldigt mycket mer snappy än PT. Saker händer lite så här. Mm. Vi låter folk läsa själva här lite. Ja, just det. Så vi börjar ranta på engelska. Lucid dream. Laughter. Mm. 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 Oh, sluta med sådana ljud. Han verkar liksom veta grejer genom sina drömmar. Ja. Nej, inte i den här alltså. Jag vill hoppa upp här nu, fort som fan. Ja, gör det. Om man hade varit den här personen, den här reporten. Så hade man aldrig varit där? Nej, det hade man inte. Nej. Ganska snabbt så hade man ju tagit sig därifrån igen. Alltså så fort man förstår att så här, det här är inte bara att gå och rapportera, det här är inte bara ett skop, utan jag hade ju lagt liksom ben på ryggen och sagt att det är värt det. Jag vill inte ha ett ljudets pris för det här. Det har inte hänt så mycket än, men det är ju matchat en massa grupper. Man får att saker och ting inte är som det ska, liksom. Ja, precis. Johan bara slänger sig på mig, jag höll på att bajsa på mig här. Jag är väldigt känslig lite på Ja, här är någonting som inte stämmer. Kan det vara det som är själva spelets... Jumpscares. Jumpscare-spel. Ja, det här är ju spelets grej, det måste det ju vara. De har så hängt sig i fötterna på... De har hängt sig, han hängde väl med huvudet ner. Någon har ju varit här och inte här väldigt nyligen eftersom jag inte stod där. Vad är det? Det där är inte någon som hänger, va? Ja! Det är ju militären, liksom. Oj. Jag tror det är massa. Oj, massa huvud. Ja. Väldigt så här. Samma direkt i det här spelet. Oj då, batterierna.
Laddas de på eller? Nej, du måste ju hitta batterier och trycka på trekant. Nej. Resurshantering är ju viktigt för survival horror liksom. Men det är också den jobbigaste aspekten tycker jag. Men såhär, du har 4 skott i din pistol, vad ska du göra? Bara, jag vet inte. Skjuta mig själv. Ja, det är sant. Det är den när vi borde börja i kanske. Ja. Ja, alltså befinner man sig i en värld där spöken existerar. What? Ah! Jaha, så nu ska han göra någonting med oss då. Nu har vi blivit hans specimen. Då är frågan, har vi redan hamnat i hans... Han tog i kameran. Nej, fan det var inte. Okej, vi ska hitta några rollade keycards eller? Så vi kan fly. Exakt som i Doom. Jag tror inte vi kommer hitta några keycards. Jo, där är det. Nej, det är batteri kan jag. Ja, tryck på trycket. Stäng av kameran liksom. Kan vi hitta batteri? Så. Ja, stäng av night vision. Det är slösa vi tror. Är det slöseri eller något? Varför utsätter man sig för det? Det är något som knarar typ. Kommer ni ihåg i Half-Life 2? När man är i den här stan där det är en massa zombie-lik överallt. Mm. Och varenda forskare som ligger ner kommer resa sig upp. Mm. Varenda lik med en facehug, eller sån här jävla grej på, kommer resa sig upp liksom. Det kändes himla konstigt. Jäklar vad kladdigt. Telefon? Läser och står. Bla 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 full access. MHS vill komma dit och... Okay. Gör en husrannsakan. Ja, men det får de inte såklart då. Verkar inte så, nej. Det verkar som det gick lite fel när de skulle... Ja! Okej, okay. Men sluta ju så. Så då har vi massa beväpnade psykfall som har fått något på sig säkert, kan jag tänka mig. Experiment. Ja, vänta, vänta. Det var inte någon som där. I där. Det sitter ju någon där. Zooma med kameran. Kan jo, det kan du. Jo, det kan du. Eller just det, men jag kan ju resa fram den här jävla. Ja, och så kan du zooma med spaken säkert. Prova. Det har jag. Usch. Oh. Nej. Ja. Ja. Det får du. Den dörr öppningen där var så kan jag komma. Eller många datorer som är på och inte ens är liksom skärmen och somna. Men de måste ju ansluta det internet eller bara... Man gillar inte skärmsläcka på sådana ställen. Nej, det är jävla slöseri med resurser. Det är nog inget statligt sjukhus det här, det är nog privata efter dem. Ja, så hade de haft en liksom, massa krav på sig. Eller har de inte liksom internet som bara kan... bara maila liksom. Ja, bara hjälp. Eller,
Är det i Scream, första Scream, när hon chattar med polisen eller något sånt där? Det är det väl. Så här, hjälp, du mördar det här. Eller är det första Scream verkligen? Det kanske är tvåan. Okej, det här är alltså protokoll eller vad man ska säga från något experiment. Vilken träsmak i röven man får, Johan. Mm. Bla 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 bla. Ja, det är mycket bla. Alltså, vi skiter i de här dokumenten i fortsättningen. Ja, jag har spelat jävla kill från slutet med. To peak. Det är han, ja. Känns onödigt att peaka in sådär. Ja. Okej. Okay. Och jag vill gå bort till honom nu då. Vill du det? Ja, gör det. Vad fasen var det värsta som kan hända? Han sitter i rullstol. Kör över oss liksom. Men alla kan sitta i en rullstol. Det betyder inte att man har dåliga ben. Man kan satsa. Det är säkert för jävligt bakom. Ja. Han har väl plantan också. Han är ett monster. Han är ju... Nej. Han har ingen näsa. Det var Voldemort. Ja, han har ju liksom inte fått någon mat. Vet du hur vi ser honom? Ja. Oj, vad tittar de på? Läget någon film. Det är ingenting. Alltså, tänk om någonting kommer upp. Om jag går in här så kommer de ha ihjäl mig säkert. Hej då. Av så Game of Thrones kläder. Samson säger spela fest istället. Håll i med. Okej, okay, men vet du vad vi gör? Jag har ju fest på maskinen. Nej. Gå in där. De är ganska handlösa här tycker jag. Åh, oh, kolla här. Sina telefoner här också. Verkligen. Det är som att någonting har gjort slut på dem när de är i telefonen. Kanske. Så alla fick varsitt samtal och så dog de? Nej, men de försöker ringa och säga hjälp, hjälp, det här är obehagligt. Så, men det kan inte ändå varje liksom, för det är ju varje tredje telefonen liksom. Nej, det kanske är telefonerna som gör det. Oj då. Funkar det faktiskt. Hela jävla Dead Space. Ja, nej, men det blir ju lite så. Det blir lite tjatigt på Dead Space. Fast Dead Space är ju väldigt bra att göra. Mm, första spelet är jättebra. Det är jättehäftigt. Tvåan och trean är lite mer action. Vi går ner på trappan. Mm, trean är ju... Trean är ju ett actionspel också. Jättebra. To look behind you while you're running. Ja, men på... Jag kommer in och bli jagare. You think? Ja, det behöver bli. Okej, ska jag få inte. Nej. Hon kanske kan gå förbi i vattnet. Ja. Pressa mot regn. Tyvärr.
i ett skop. Oj, någon... Har inte... Och så skulle du springa och kolla bakom ryggen. Vad står det på väggen? Witness. Som i Fury Road. Ja. Oj! Nice. Man kan inte spola ner människor i toaletten. Nej, människor står ju där. Kosten. Mediocre. Jag har sett Fury Road, va? Ja. Nope. Har du gjort det? Nej. Vad är det för fel? Fury Road. Jag tänkte att jag skulle se den någon gång. Alltså, hur... har... man hunnit med. Vi har inte sett några tillhyggen liksom. Inga brandyxor, inga liksom. Jag vet, en kille var ju spetsad. Men de som har sprungit runt och varit hetsiga och sådär, de har inte haft sina yxor. Security. Där kan vi väl in. Ändå. Jag ska fan bara gå in här. Personen bakom dig dock. Ursäkta, ska jag låsa upp här dörren där? Det var säkert en bra idé. Ja. Nej, det är väl en jättedålig idé. Vad fan gör du? Nu gör vi så. Oh man. Sten Dahlström. Va? Det är alltid kul när man får så här överhängande objectives. Som... Hide in the locker, don't try to fight. Gör det nu. Ja, okej. Spelet säger att du ska slå på generatorn. Varför? Vad säger de i chatten, Fredrik? De är lite tysta just nu. Mer än att de skämtar liksom. The call is coming from inside the house. Men ni brukar inte kolla på så mycket skräckfilm. Aldrig. Absolut inte. Jag gillar ju Babadook, tyckte jag var väldigt bra. Men jag liksom lite, när jag var yngre kollade jag på väldigt mycket för jag ville veta vad de här monsterna var, deras historia och allt sånt där, hur de skapades. Men nu har jag insett att liksom, ingen, de som gör skräckfilmerna har ju ingen aning själva liksom, utan de bara gör något som verkar lite läskigt. Så är det, så, det är så fruktansvärt tråkigt liksom, att inse att de vill liksom bara, nej men vi mjölkar ut allting liksom hela tiden utan... gör alltid, men liksom... Måste du ha... Nej, det måste nog inte det. Nej, inte nu när jag går ut härifrån, men... annars var det sådär. Nej, men Babadook är ju annorlunda på det sättet i så fall. Så. Där finns det ju ändå en historia. Det är ändå en rätt... det är habil förklaring, liksom. Mm. Lite... ändå... väldigt rätt fint på något sätt. Ja, det känns... men okej, det är inga jättespoilers då liksom, men den grundar sig ändå i någonting som man verkligen kan relatera till. Mm. Det är väl en barnbok eller något sånt där? Ja, så? Men det är inte bara det, utan det finns liksom väldigt mänskliga grejer som skräcken är kopplad till. Precis som typ Exorcisten eller någon sån. Där liksom det finns mer än bara, oj, ett monster ska döda alla. Man känner så himla mycket för den mamman också. Liksom hur liksom nedbruten eller alltså hon har gått in i väggen liksom. Pontus vill inte att vi ska spela det här utan han vill också spela ett annat. Jag håller väl med Pontus. Men... nu sitter vi ändå här. Ja, det är ju en skräck screen liksom. Ja, precis. Ja, jag har nog faktiskt satt rekord än så länge, känns det som. Ja. Ja, men jag tycker du sköter lite bra. Jag tycker PT är ju liksom
det är ju rätt bra på det här liksom att det är ändå... Man känner sig... det är lite för in your face. Jag gillar inte sådana här jämska... Och Peter gör det ändå rätt snyggt för man har blivit det liksom. Ja, jag håller med. Vänster. För att skräck ska funka så måste man ju vara osäker. Eller liksom, det handlar ju om det okända hela tiden. Att man inte vet vad som kommer att komma eller hur man ska reagera eller vad, någonting sånt. Och... Wow. Hide. Don't try to fight it. Close the door. Och i PT vet man ju inte vad som kommer hända. Jag vet inte. Stäng av också. Nej, precis. För att det liksom, när det spelet startades om, vi blir ju tyngre rädda av det. Det blir rött och det står massa grejer och sådär. Men det är ju det som är grejen, att det blir väldigt... Det finns ju väldigt mycket spel som känns som att man är väldigt mycket blod. Ja. Som det här. Och att det är skräcken. Ja. Det blir inte det, alltså PT var ju väldigt, väldigt psykologiskt liksom. Det tar ju så in i hjärnan på en på ett sätt som... Ja, jag vet, jag har aldrig riktigt varit med om det. Även om jag inte är någon mycket, mycket för skräck. Plus det hjälper ju att det är väldigt så här fotorealistiskt. Ja, okej, ja, det blir... Miljön man rör sig i liksom. Ja. Men Samson har ju rätt creepy grejer nu som man skrev i chatten. Första gången jag såg Nightmare on Elm Street blev det fel på textningen och efter filmen så om och om igen återkom 1-2 Freddy coming for you. Ramsan. Han var 10 år. I hela filmen då, alla karaktärer sa det. Oh jesus. Fy fan. Ja. Det är helt sjukt. Den är fan läskig första Elm Street. Eller jag kanske inte tycker så mycket det nu liksom, men den håller bra. Är du rädd, Andreas? Mm, det är så läskigt. Ja, det är ju lite jobbigt alltså. Mm. Har du spelat Alien Isolation då? Nej, aldrig i livet. Det är ju... Det är ju obehagligt. Alltså det går ju an att spela sånt här med folk. Jag kommer ihåg när man satt oss hemma, liksom kommer ifrån landet, så gammal trähus och satt och... Kuke! Vad ska jag göra då? Men spring! Vad fan, är du dum eller? Jag sitter fast här! Ja, men spring förbi honom, spring runt där han kommer ifrån. Du får trycka på triangeln. Där. Upp där. Eller inte. Ja, ta bort kameran eller någonting. Åh, fan. Nej, det var inte bra. Och så byter batterin inte i här också. Nej, fan också. Där. Ah! Det gick inte bara... Jag håller på att bli hjärnslagen. Jag blir hjärnslagen här nu. Nej, vad hände? Vad var det här? Ja, det, hur fan skulle jag kunna ta mig förbi honom då? Nej, spring bara. Stäng. Nej. Det var väl Anders som inte var snäll eller jag. Olandersson, kan man heta Olandersson? Ja, kan man heta Olandersson, kan man väl vara fan som helst. Här, nu är det din tur. Du får jag sitta och gömma dig bakom chatten här nu. Det var ju vi som skulle vara de två spelarna. Ja, på PT ja. Mm. Ja, nu kör ni. Känner vi att vi börjar få ut det vi vill få ut av Outlast? Det här är ju ändå ett bonusspel. Mm. Ja, alltså... Ja, jag har det. Det här är kanske, tyck på R3 nu då. Är det någon som sa någonting? Ja, det är ju någon där. Ja, det är det här vi kommer få, känns det som. Mm. Hallå? Hallå. Men om jag ska välja vilket så här klassiskt filmmonster som är värst, ja, typ mumier, vampyrer, träskmonster. Finns träskmonster där? Det var sant. 80-talet fanns det. Om man vill att de ska finnas. Slå på pumpen där. Vilken jävla pump.
Den... Jag gillar mumier. Fast jag vet inte om jag gillar mumier bara för att jag är trött på alla andra. Eller för att jag gillar mumier på riktigt. Jag vet inte. Zombies är ju där också. Ja, det är ju som låter. Ja, mumien är ju typ en zombie. Ja, ja. Okay. Fast lite påklädd. Men jag har aldrig fattat grejen med. För att det är ju verkligen... Ja, det är en bandare. Jag kommer längre in på annat håll, det tror jag inte. Man kan ju springa. Men jag vill håll inne L1. Det är inte bra det där. Nej, men då spelar vi med fest istället. Ja, det här är väl... Det var inte min kopp te där. Nej, inte min heller. Jag blir rädd dessutom. Jag brukar ju stänga av spel. När det går så här så brukar jag njöta mitt spel, det här spelet min. Nej, men det var så när jag skulle spela jäkla Zombie U. Det var ju det enda liksom, tilltalet till Wii U. Ja. Och det var liksom, ja men schysst liksom zombie liksom. Ska vi tända upp lite och typ summera det här kanske? Ja, ja vad tycker det kan vi göra. Så vi syns först och finns. Gudars skymning, som man ju kan säga. Ja, job well done. Ja, det var väl a job done, i alla fall. Så det är ju synd, fast ifall tanken var att det skulle ta lång tid för folk att liksom komma igenom Peter, så fattar man ju varför de har gjort det så. Men det är ju synd, för det förstör ju känslan när man står där och det gör det. 50 gånger försöker på telefonen. Det hade ju varit finare. Ja, det hade varit finare om de hade kunnat peta in bara mer känsla och mindre hittepå liksom. Men jag är ju mycket för alltså, när jag har spelat, jag vill ha känslan liksom. Mm. Alltså jag tycker inte Dark Souls har de, jag liksom aldrig kommit in i dem, för jag är liksom inte riktigt intresserad av att hålla på och harva. Jag tycker inte att jag får det ut. Har känsla. Men jag tycker inte jag får inte ut någonting av det liksom. Jag tycker liksom, det är ingenting att kämpa för, vadå liksom? Jag håller med. Liksom får en liten klappaxel, jag vill liksom bli omfamnad och liksom sitter i farbrors knä och han sitter och berättar för mig vad det är jag har varit med om liksom. I chatten så gick diskussionen lite om att alltså, bara man spelar PT så kommer man klara av sig själv för att pusslen löser sig av sig själv. Men jag tycker faktiskt inte det. Nej. Jag tyckte det kändes inte så när vi höll på, för att vi harva och harva och harva och ingenting hände. Fast är det slutet, jag vet inte riktigt om vi... Jo, men då hade vi fått tips. Ja, det var ju jag tror inte vi hade klarat det liksom. Sen blev det en dag. Men andra grejen blev ju... Jag fattar inte vad det var vi hade gjort då. Nej. Men jag kan inte tänka mig, om de hade gjort ett fullvärdigt Silent Hills-spel då, Silent Hills, liksom. Jag kan inte tänka mig att det hade varit så. Det hade nog inte ens varit den typen av spel. Nej, så för att bara se det som är i eftertexterna, när man har klarat PT... och liksom hela man kommer in i staden och det, alltså det är en helt annan setting, det är liksom, det ser ut som ett helt annat spel redan där. Det går ju också att PT är inte samma liksom. Ja. Nej, det var väl bara en teaser liksom, playable teaser. Och den typen av pussel funkar ju liksom inte i 20 timmar. Nej. Jag kan tänka mig att så här, om man har ett mer traditionellt Silent Hill-spel och man går runt och slänger monster och sen blandar in sådana pussel då och då, att man får hoppa tillbaka till en annan värld där de pusslerna sker, eller att man är i någons dröm, alltså så. Men att ha liksom fullvärdigt spel så hade nog inte varit så mycket. Ja, det blir ju lätt för mycket när vi stod här. Det är inte så kul alls. Nej, alltså hade jag suttit hemma själv och gjort det där, då hade jag nog stängt av. Mm. Jag hade inte spelat vidare, tror jag. Jag har en kompis som när vi hade spelat det första gången, vi spelade bara i ett par minuter innan hon dödade oss första gången. Och efter det var det så här, nope, kommer aldrig spela det spelet mer. Mm. Berätta om det för min kompis och liksom, och men, ja, egentligen alltså, ja, men hur vidrigt det var. Och hon var så här, gud, ja, men tänk liksom, och vi kollade på bilder och man såg spöket och så här. Och ja, hon blev ganska peppad på att spela det. Och när hon väl gjorde det så hände det ingenting. Hon men jag förstår inte vad vi gjorde. Det enda som hände var att det kom ett blodigt kylskåp och det var det enda. Mm. Hon bara, vi gick runt i evigheter och ingenting hände. Så att visst, det kan ju bli en besvikelse också säkert.
fortfarande för, liksom. För alltså, nu har jag spelat åtminstone inledningen två gånger och båda gångerna hände nästan exakt samma saker. Mm. Och, alltså, jag visste inte ens att man kunde bli dödad av det här spöket faktiskt. Jag tror för det kan man bli då. Jag tror att det finns en fördel i att inte spela spelet flera gånger för att nu när vi körde igenom det liksom så långt, för jag har ju sett det klaras, då blev det lite det här att ja, men det här har jag ju sett och nu är spänningen lite borta och sånt där. Mm. Det finns ju massa spel som är sådär, de mår bäst av att man bara spelar dem en gång och inte ser hur liksom, allting hänger ihop. Mm. Typ Heavy Rain tycker jag är sånt, och Until Dawn är så också, att man liksom inte, man förstör lite för sig själv. Det är bättre att köra dem en gång och så. Mm. Tycker jag. Ja. Mm. Det är Until Dawn kommer ju till VR. Ja, just det. Eller ska få någon VR. Ja, VR. Med dagbana grej. Mm. Just det. Blood Tracks eller vad det kan heta. Jag tycker ändå det är schysst. Jag vill ha mer Until Dawn. Jag vill ha mer Until Dawn som inte är samma Until Dawn. Liksom. Mm. De skulle kunna göra helt nya karaktärer, helt nya historier och kalla det Until Dawn hur många gånger som helst. De kan till och med använda exakt samma grafikmotor och bara göra ett till spel. Liksom. Bara nya skådisar och ny historia. Det spelet stora grej känns ju som att det var ju karaktärerna och skådespelarna. Ja. Och att det nästan var som att titta på en film och det var väldigt väl gjort på det sättet. Liksom. Ja. Så, absolut. Som ni säkert då kan gissa så har ju inte jag spelat det. Nej, spelet. Jag vill jättegärna spela den faktiskt. Jag kan tänka mig att testa det, men alltså, då kommer jag bara må dåligt och stänga av det efter 5 minuter. Men är det så läskigt eller? Ja. Läskigt ibland. Det är på. Det är mycket tryck i rätt knapp i rätt tillfälle. Mm. Det är rätt intensivt. Men är det quick time events då du tänker? Eller är det... Ja. Okay. Är det bara quick time events? Nej, men väldigt mycket. Mm. Det är exakt som vad heter det? Som Heavy Rain, fast liksom mer skräck. Ja. Mm. Så. Sen kan du välja. Ja, men jo, men det är väl ja majoritet och grejerna är väl det egentligen. Mm. Men även mycket dialog och liksom, vad vill du säga till den här personen? Vill du vara bitchig eller vill du vara schysst? Och så växlar det mellan vilka liksom karaktärer som du spelar som. Så att det är mycket sånt också. Hur ser det, vad säger han någonting i chatten och trodde liksom, nej för fan vilka skitbild eller något sånt. David Olandersson trodde jag dissade hans namn. Jag bara gillar att någon heter samma som mig fast inte riktigt samma som mig. Men då är det någon som heter någon Olanders son man då. Ja, så din det, son? Ja, jag vet, ärligt talat. Ja, Polygon kan det saker har ju hänt. Ja, Polygon kan inte säga så här. Är det inte så att Supermassive redan har jobbat på en uppföljare, spirituell uppföljare till Until Dawn? Om inte så hoppas jag verkligen att de gör det snart. Det är kanske den här Bredavan-grejen. Kanske det. Men Supermassive, vad har de gjort innan? Det är det. Och lite Move-spel och sånt har de gjort innan. Oj då. Mm, kul. Mm. Ja, det här skulle ju vara ett Move-spel Until Dawn. Och sen tystnar jag totalt för att Move var en katastrof. Ja. Vilken jävla tur. Eftersom det redan fanns Wii. Ja, som fungerar bättre. Och det är ju inget fan av emotes. Men jag köpte ju Move liksom. Och någonstans ville jag att det här skulle vara mycket bättre. Ja. Spela någon sån SOCOM-spel och ett totalt värdelöst. Kan man inte bara liksom lägga ner det och vifta framför tv-apparaterna? Det är, liksom, det är ju tröttsamt. Kan jag tycka. Däremot är det kul när de kan, alltså när det ändå är en fysik, alltså som man till dagen har ju vissa event som är håll still kontrollen. Och då ska du vara så still att, alltså den är så jäkla känslig. Ja, men det, alltså, det går inte. Men det får liksom cosplaya skyltdocka. Men sånt är ju lite roligt liksom när det inte blir bara för mycket liksom. Mm. Ha. Det här var väl egentligen det som var det här som också var det här. Ja. Och det var det som det blev. Det var det som var utlovat. Mer eller mindre. Nu har vi gjort vårt. Mer eller mindre. Efter att ni har gjort ert för ungefär en månad sedan. Och jag hoppas att chatten lidit lika mycket som jag. Ja, men det verkar ju lite så. Ändå. Liksom folk som vaknar, svettas, har problem med urin och så vidare. Mm. Mm. Särskilt de som satt med hörlurar. Ja, men nu slipper ni i alla fall, för nu leder vi igenom det här. Och kan inte så, för ni alltid ringa till Andreas.
Ja. Vi kommer posta hans nummer. Johan, precis, tänkte vi säga det. Johan slänger ut säkert ut mitt nummer snart ändå. Ja. Eller så får ni hugga oss på Twitter eller något sånt där. Eller Facebook. Ja. Johan kommer vara vaken hela natten. Ja, det kommer nog jag med. Jag ska köra bil. Jag glömde outa, göra en shouta till min systerson som fyller 14 år idag. Ja, det är jag ska köra bil till imorgon också. Så det till min systerson? Ja. Är det första körlektionen? Nej, jag har kört bil i några år. Jag menar för din systerson? Ja, han ska väl faktiskt inte köra. Men jag ska köra mina föräldrar. Kul. Ska bli spännande. Ja. Så, tack för mig. Mm. Det var det vi hade bjudit på också. Ja. See you when I see you nästan, va? Ja, mm. Nästa år. Ja. Ja, det är ju officiellt. Det är väl officiellt. Det har varit officiellt rätt länge nu. Ja, mm. Vi har väl inga announcements. Nej, men precis. Vi har väl inte sagt, har vi sagt officiellt att det blir ett spel? Ja. Ja, eller har vi liksom bara så här, ja men det lär det väl bli. Nej, det är visst. Vi ses nästa år. Ja, precis. Vi ses nästa år. Mm. Och så hörs vi till dess helt enkelt. Ja. Ja, vi finns ju på Spelhjälpens Twitter och Facebook. Mm. Alla frågor och mm. Om man vill göra en egen stream kan vi säkert ge oss. Allting då finns liksom, ska se om man kan peka så att mitt finger är precis så i nere. Jag ska säga. Ja, det, här nere står allting. Du ska nästan, det är ju nästan sån gympose. Ja, men vänta, jag försöker så här, man kan gå in på nej, vart är den? Så graciös. Ja, men jag försöker. Där är våran hemsida. Där är våran mail. Där är våran Facebook. Jag ramlar Fredrik och förstår vad det här. Vad bra. Och så fort vi har någonting nytt att säga och annonsa när vi gäller Spelhjälpen så kommer vi ju köra på alla kanaler som vi har. Såklart. Så eller när vi känner oss ensamma. Mm. Ja, ni får väl leta upp oss och så går vi vidare. Som sagt, Fredrik har ju redan petat ut allting. Och mm. Korrekt. We're there, men vi hörs inte lika mycket. Såklart. Så tills dess då, så säger vi ta. Toodaloo och så vidare. Och så bryter vi den här rackaren. Tack för oss! Tack! Yeah! Vi är väl